Välkomna allihopa till Öppet hus på Realgymnasiet live från Realgymnasiet Stockholm. Jag heter Attis och kommer vara er värd för kvällen. Vi kommer börja med att visa en film på lokalerna och efter det så kommer vi gå in lite mer på själva öppna huset. Jag sitter här just nu i rektor Evas rum. Hon kommer inte vara med, men hon kommer vara med på film lite senare. Med mig i rummet så har jag vår IT-tekniker Robert som sitter här bredvid mig. Hallå, välkomna. Så vi kommer sitta här och så kommer vi passa runt. Allting är live förutom tre korta videos. Så totalt 10 minuter inspelat material ungefär. Men resten live från våra APL-platser och skolan. Så vi börjar med en rundvandring i lokalerna.
En värld, ett liv, en kärlek, tillsammans du och jag. Sjung med mig om du hör mig, hallå, hallå, hallå. En värld, ett liv, en kärlek, tillsammans du och jag. Sjung med mig om du hör mig, hallå, hallå, hallå. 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 Med denna låten ska vi sprida kärlek till hela världen och till den och den och den. Tillsammans är det nya trenden, ja vi måste enas och det är upp till var och en. Du känner inte mig och det är helt okej, jag lever för dig om det är helt okej. Vi gråter och glädjer så leva med dig, du låt mig, jag lovar det blir okej. Mina dagar som berg och dal, går upp och ner, ner och upp som mattetal. Hela världen slutar samman, alla kommer till tak. Flest är inga fattas, det här är mitt kall. Folket inkallade, folket uppmanade, vägarna är banade, ni vet vi klarade. Svart och ställt till fart och fläkt, från start till slut till full effekt. Ha! En värld, ett liv, en kärlek, tillsammans du och jag. Sjung med mig om du hör mig, hallå, hallå, hallå. En värld, ett liv, en kärlek, tillsammans du och jag. Sjung med mig om du hör mig, hallå, hallå, hallå. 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 Från ett mål och en idé, från dröm till verklighet. Vi visar hela världen när alla är med. Kan vi göra vad vi vill, inga gränser räcker till. Vi bryter oss igenom, kan inte stå still. Vi kan göra jag hellre ser när vi sprider kärleken och vi blir ännu fler. Festen är här så vill du hänga med, det bara hämta allihop så vi blir ännu fler. Ha? Så låt oss bara dela världen, spelar ingen roll om vilka färger som kläder. Så kom ska vi visa vägen, från slättet till världen och alla världens städer. Ha? En värld, ett liv, en kärlek, tillsammans du och jag. Sjung med mig om du hör mig, hallå, hallå, hallå. En värld, ett liv, en kärlek, tillsammans du och jag. Sjung med mig om du hör mig, hallå, hallå, hallå. Så, det var en rundtur i lokalerna. Välkomna allihopa, jag heter Attis och jag är kommunikatör på Realgymnasiet i Stockholm. Jag sitter i rektor Evas rum, hon är inte med oss just nu. Men hon kommer vara med senare via video. Med mig i rummet så har jag Robert, vår IT-tekniker. Ja, så han håller mig i sällskap här på skolan. Men vi har massa andra på skolan. Allting sänds ju idag från skolan live och från våra APL-platser. Och under tiden så är chatten bemannad av all personal som är inblandad i sändningen. Så jag kan visa er lite information vilka som är här. Med mig i chatten så har vi rektor Eva Svensson som ni ser till vänster där. Våran syv, Caroline Dahlgren, även hennes kontaktuppgifter ser ni där. Ni ser mina kontaktuppgifter samt våran specialpedagog Therese Nilsson finns med i chatten under hela kvällen. Så när ni kommer in så kan ni bara skriva era frågor så är alla program och alla delar av skolan representerade här idag. Så att ni vet det, så det bara skriva till oss. Och är det någonting som dyker upp efter så kan ni höra av oss till de här telefonnumren och mejladresserna som ni ser på bild.
Men som jag sa så är det ju live från de olika platserna. Så vi tänkte börja med att besöka Stylist. Kolla vad de kommer att göra åt oss. Bara titta in lite snabbt. Stylist, är ni där? Vi är här. Vi är här. Ser ni oss? Nej, det ska jag säga. Ja, jag ser er. Hej! Hej, vilka är ni då? Tammy heter jag, stylistlärare. Jag heter Lotten, också stylistlärare. Och Betel, också stylistlärare. Ja, och vi är ju alltså 3 av 11 stylistlärare här på Realgymnasiet i Stockholm. Och idag, ja, vad ska vi göra idag? Idag så kommer ni få hänga med oss lite här i våran salong. Ni kommer få träffa våra 2 elevambassadörer som också är här. Elinor och Selin. Hallå där, vad kul. Så ska vi prata lite med dem och intervjua dem lite och se vad de känner på Stylist. Sen efter det har vi också en spännande nyhet som vi ska gå ut med, så ni får hänga med helt enkelt. Precis. Och skriv frågor, funderingar, så svarar vi på chatten så gott vi kan. Så ses. Härligt. Härligt, tack så mycket. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Dela. Då fick vi titta in hos Stylist där en liten stund. Härligt, spännande för att se vad de ska göra. Nästa gäng som vi ska titta in hos är Natur och Äventyr, och de vet jag är vid Akalla Klättercenter som är en av våra APL samarbetspartners. Så får se om Erika är där och är redo. Är det Erika? Hej, hör ni oss? Ja, vi hör er och hela stället, härligt. Vem är det? Vi är redo här och här står jag och filmar Leo. Leo? Som kommer ner från väggen. Vem har vi här? Hallå där, Leo. Julia, du går i äventyr 3 med Leo här. Vi är just nu i Akalla, på Klättercentret Akalla. Och väljer man klättring så kan man få hänga en ganska rejäl del. Men vi kommer att prata mer om det senare. Ja. Exakt. Klockan 17:15 så kan ni möta oss här på Klättercentret. Och då kommer vi göra en stor presentation om linjen. Och då kommer ni även få reda på när ni kan komma och hälsa på oss praktiskt och möta både lärare och ambassadörer. Lite mer om hur klättring ser ut och ännu mer. Så det är bara att lyssna och komma och se. Hoppas vi ses. Det gör vi. Härligt. Tack. Härligt. Kul. Spännande att se er också. Tack Erika. Vi ses snart. Och det var Erika, våra lärare för Natur och Äventyr. De är 3 lärare där. Och Erika är med oss idag. Och nu ska vi träffa lärarna och eleverna från Hunden lite snabbt. Vi ska kolla vart de är. Hallå där! Systern. Hej! Ska inte bilden vara stor? Nej, det får vara så. Mm. Hej och välkomna! Nu har ni hamnat på Realgymnasiet inriktning Hund. Går inte bra? Den är fel. Vi har lite tekniska bekymmer här. Så, är det rätt nu? Mm. Vi hamnar på inriktning hund. Vi är ute i hundhallen. Med oss idag har vi 4 tjejer som går 3:e året. De är i full färd att träna sina hundar. Ni kommer få ta en liten titt på det. Sen när vi kommer tillbaka 18:30, då har vi flyttat in vägg i vägg till en av våra samarbetspartner som är Vega Hundcenter, ett hunddagis. Men vi tar en liten titt när de är igång och tränar sina hundar. Snyggt! Här ser vi Amanda med sin hund Malte, och Malte är en dvärgsnauzer. Malte är ruggigt snabb! Här kommer en bordekolle som heter Kola och hon tränas just nu av Ester. Ester är en av de tjejer som inte har någon egen hund. Det behövs inte för att gå utbildningen. Man kan låna hundar. Kola är min bordekolle. Här borta har vi
har en bossig som heter Puck. Och det är Ellas hund. Ella tränar just nu rapportering med Puck. Här har vi Ella. Nu går vi vidare och kikar lite grann på Thea som tränar med sin dansk-svenska gårdshund som heter Disa. Hon tränar lite tricks med Disa idag. Och det var allt för oss. Jag har en kollega som heter Kristel som inte är med idag, så vi är två hundlärare. Men ni kommer få veta mycket mer om våra programhund och lite grann hur ni kan träffa oss om ni är nyfikna på utbildningen. Här i, på torsdag faktiskt. Det finns möjlighet att träffa oss med föranmälan. Men vi kommer tillbaka, så vi ses. Tack Lena, tack så mycket. Tack. Ja, det där var Lena från Hundhallen i Haninge. Vilken grejer och redan utan att vi ens kommit igång hade de ju massor att visa. Malte var ju supersnabb i den där tunneln. Nu ska vi till ProMeister Fordon som vi har samarbetat med ProMeister om ekonomengruppen. Och de är i utbildningsverkstaden ute i Vårby om jag minns rätt. Är ni där, Bashar? Vi är här. Tjena, tjena. Hej allihop. Ja, lärare på ProMeister. Vi ska idag prata och visa hur det ser ut på verkstaden. Och jag har några elever med mig idag. Ja. Johannes och Alexander. Ja. Ja, och vi ska prata om linjen. Och vad gör man första året här? Mm. Yes. En kort författning. Teddy har vi här med oss. Hejsan, Teddy Martin, lärare på Real. Vi ska ha en kort sammanfattning sen hur det är att vara elev här på lärlingsprogram på, med ProMeister Fordon. Det ska bli kul då. Visa runt lite på verkstaden. Jag kan visa er runt lite hur det ser ut på verkstaden. Så ser det ut. Jag har lite platser att jobba med. Som ettorna brukar vara här första året. Jobba på APL:en. Och sen går de ut på externa verkstäder. Yes, så kommer vi återkomma klockan 19. Bashar, hur många elever har ni där just nu? Jag hör inte. Hur många elever har ni där just nu? Ja, ah, det är så låg volym. Du får höja rösten, Attis. Hur många elever har ni mer? Idag har vi fem elever, två stycken från ettan och en styck från tvåan och två stycken från trean. Härligt kul. Tack då, kör. Vi ses snart då. Det gör vi. Välkommen. Hej. Så det där var Bashar på ProMeister och med honom har vi Teddy Martin. Teddy är ju programansvarig centralt håll också på alla skolor för ProMeister samt Master Technician och Bashar är ny här men superomtyckt redan. Jättekul att ha honom här. Riktigt bra erfarenhet bakom sig. Vi har en önskning av ljudet tyvärr. Ja, vänta. Okay. Så. Nästa ställe vi ska besöka är djuravdelningen på skolan, sällskapsdjur och djursjukvård. Hallå där! Hallå! Hej, hallå! Välkomna till vårt djurrum. Mitt namn tack är och är en av djurlärarna. Här är vi även en till djurlärare som heter Sara. Hallå. Vi är två av fem djurlärare. Och så har vi även en liten gäst här som heter Yatzy. Och är en majsorm. Med oss idag har vi även våra ambassadörer. Elma, Lilian och Josefin. Så kommer att berätta tillsammans med oss hur det är att gå på djurvårdsprogrammet. Och visa oss runt här i djuravdelningen. Mm, kommer få se massa spännande djur. Yatzy såklart. Vi har lite andra ormar också. Lite olika reptiler, ödlor. Grodor har vi också. Och såklart däggdjur. Fåglar och fiskar. Så välkomna tillbaka 17.40. Tack så mycket Elina. Och precis som Elina säger så är det 17.40 för sällskapsdjur.
Vi har bytt plats på hund- och sällskapsdjur tidsmässigt. På, ni som gått in via hemsidan har ju sett ett schema för kvällen. Men det är så att hund behöver, som ni hörde, kanske flytta till hunddagiset som är vägg i vägg. Och då blir det precis i den tiden som de skulle ha kört. Så vi har bytt plats på sällskapsdjur och djursjukvård med hund. Så hund kör 18.30 medan sällskapsdjur och djursjukvård kör 17.40. Nästa ställe vi ska besöka är stallet och ridning med Therese, läraren där. Hej Therese! Hej Attis! Hej alla besökare! Hej! Jag befinner mig som sagt i stallet och mig kommer ni träffa runt 18.45 och då kommer jag också med mig två av våra elevambassadörer i årskurs 3. Kattis som han heter kommer vara med på länk och också Melinda som rider här i bakgrunden. Och vi är på en av våra APL-platser idag. Så oss kommer ni träffa lite senare. Härligt! Vart är ni någonstans? Vi är hos en APL-handledare som heter Charlotte Frisch som har sin verksamhet på Lennartsnäs i Kungsängen. Okej, häftigt! Ja, det är spännande att se sen. Att få vara här. Vi ses lite senare. Det gör vi. Mm. Ja, det var Therese från ridning, hästhållning, ridning. Och nu har vi ett program kvar som vi behöver titta in på innan vi kör igång helt. Och det är ju Nordic Choice Hotels med Kajsa. Där. Hallå Kajsa! Ja, ska jag säga någonting? Ja, hej eleverna! Hej, jag står här lite vid sidan. Ja, jag bra! Direkt till ambassadörerna, för det är de som vet precis vad som gäller på den här utbildningen. Exakt! Hej där ambassadörer! Hej! Det är vi som ambassadörerna för hotell. Jag heter Lian och går i trean. Jag heter Elin och jag går i tvåan. Och jag heter Hanna och jag går i trean. Och vi befinner oss just nu på Quality Hotel Glow. Och oss kommer ni se lite mer runt cirka 19.00. Får vi ta en liten spin bara? Kolla, det ser ja, så snyggt ut bakom mig. Vi får till en 360. Oh. Så! Är det Robin i Globen? Oh, ja. Tappa inte oss. Härligt. Härligt Hanna. Kul att se er. Tack så jättemycket. Ja, då har vi snabbt tittat in hos alla programmen. De kommer ju köra 15-20 minuters presentation var senare. Men innan det så vill jag berätta att chatten är bemannad av all personal och våra elever under hela den här tiden. Och med oss även som inte ni kommer få träffa live, men som sitter i chatten är vår rektor Eva, Syv Caroline och och vår specialpedagog Therese Nilsson. Och jag kommer också förmodligen, jag är också med på chatten tillsammans med Robert, men vår personal kommer kunna svara på alla frågor ni har. Ni kan till och med rikta frågorna också, som ni vet det, under hela kvällen. Det vi ska göra nu är att vi ska få träffa vår kära rektor Eva. Hon är inte här tyvärr, men hon är med som sagt i chatten. Så hon och jag har spelat in en liten kort presentation om henne och skolan som ni får kolla på. Jag tänkte börja berätta lite om mig själv. Jag har varit rektor här på skolan sedan 2014. Och innan dess så har jag lång erfarenhet från skolvärlden, både som lärare, skolledare och genom att ha varit med och startat en massa olika gymnasieprogram. En av de saker jag brinner lite extra mycket för det är att det ska vara kvalitet i utbildningen. Och min filosofi det är att gör man någonting på riktigt så är det viktigt. Det leder mig till skolans filosofi som är gör det roligt, lär på riktigt. Det går ganska bra ihop med min egen filosofi. Och jag vill se alla växa. Jag tror att alla kan lyckas. Det som är roligt för eleverna, det är viktigt för oss. För när vi utgår från elevernas intressen
så får vi nästan en liten genväg till hur eleverna ska nå så långt som möjligt i sina kunskaper och färdigheter. Här på skolan så är vi alla ett stort team. Vi har många olika program och många personer som jobbar här. Och eftersom ett av våra värdeord är team, så är det så att vi alla jobbar tillsammans för att alla elever ska känna sig trygga. För när man känner sig trygg, då kan eleverna utvecklas och nå den framgång som vi vill att de ska nå. Vi har en del program, olika program här på skolan. Vi har naturbruksprogrammet där vi har sällskapsdjur, djursjukvård, hund, ridning, natur och äventyr. Vi har hotell- och turistprogrammet där hälften av utbildningen är ute på ett hotell. Vi har fordonsprogrammet där hälften av utbildningen är ute på en verkstad. Och vi har hantverksprogrammet Stylist. Vår skola startade 2009 och idag har vi över 700 elever och lite drygt 70 personer i personalen. Lite kort om realgymnasiet då. Det drivs av ett företag som heter Lärande i Sverige AB och det startade 2003. Och just nu har vi skolor på 17 olika orter i landet och det är fler orter på gång också att starta. Vi startade i Borlänge, Karlstad och Växjö 2021. Och totalt så har vi 3200 elever. Vår organisation är väldigt stabil och vi har god ekonomi och all vinst som går, alla pengar som vi får över återinvesteras i skolan. Och det märks genom att vi har bra lokaler, bra personal och god utrustning så att vi kan nå den allra högsta kvaliteten i utbildningen. När vi frågar eleverna här på skolan vad de tycker så säger de att de känner sig trygga i skolan. De rekommenderar sin skola till andra. Det finns alltid någon de kan vända sig till. De nämner att de har bra och engagerade lärare, mentorer. De tycker att de utvecklas och lokalerna tycker de är fräscha. Matkortet är en annan viktig sak för eleverna. De kan äta på 13 olika restauranger i närheten av Liljeholmen. Alla har en egen bärbar dator och ett SL-kort. För att vi ska kunna starta en utbildning med kvalitet så är det viktigt för oss att ha ett nära samarbete med branschen. Och här på bilden så ser ni några av våra branschsamarbeten, men vi har väldigt många fler. Alla elever som går på skolan har möjlighet att ta olika typer av certifikat eller diplomeringar och det är olika beroende på vilket program man går på. Men certifikaten är välkända i branschen och det ger våra elever väldigt bra möjligheter till jobb efter examen. Jag avslutar här och tackar er så jättemycket för att ni har lyssnat. Och jag kommer finnas tillgänglig för frågor efter att vår studie- och yrkesvägledare Carro har hållit en liten information. Tack så jättemycket! Rektor Eva, hon har jobbat här sedan 2014 och skolan har dubblat sin storlek sedan hon började och resultaten visar också väldigt bra. Henne kan ni kontakta, jag kan lägga upp en sista gång kan vi visa kontaktuppgifterna till rektor, mig, Caroline Syv och specialpedagog Therese. Så här har ni våra kontaktuppgifter och det är bara att höra av er, minst en grej. Vi ska vara så behjälpliga som möjligt. Nu kommer vi börja titta in hos de olika programmen och börja gå över till de riktiga presentationerna. Och då kommer det vara ungefär en kvart per utbildning eller programinriktning som det heter. Och det är 7 stycken. Men under den här tiden, om ni kommer in här, eller jag ska försöka be er alla alltid skriva i chatten. Det här spelas in och därför får inte ni slå på er mick och kamera.
Och därför är det bara att skriva. Men jag kommer läsa upp vissa av frågorna. Men vi har fortfarande inte fått några, vilket är ovanligt. Så det är bara att skriva något i chatten så får ni svar på det. Men medan vi väntar på att ni ska skriva så går vi över till sällskapsdjur och djursjukvård. Hallå! Hej! Hallå! Återigen till djurrummet. Om ni är som oss väldigt intresserade av djur så har ni kommit till helt rätt program. Och som sagt, mitt namn är Elina och jag är djurlärare tillsammans här med Sara. Och så har vi en liten gäst här igen. Och det här är då Slim Shady som är en kungspyton som är ute och säger hej. Yes. Vi jobbar ju då aktivt på det här programmet för att få ut de bästa djurvårdarna på marknaden. Och vi jobbar väldigt aktivt med branschen och är med i det moderna och håller oss uppdaterade. Och det gör vi bland annat genom att erbjuda APL-platser en dag i veckan till våra elever så att de får en stor arbetslivserfarenhet och även skapar många kontakter. Oj, det här glider ner lite när man pratar. Något vi också erbjuder på vårt program är ju olika diplomeringar och licenser. Så när ni har tagit examen från vårt djurvårdsprogram så kommer ni ha ett terrängkörkort. Ni kommer ha ett pälsvårdsintyg, djurtränarintyg, zoohandelscertifikat och även första hjälpen. Och sist men inte minst, D9 som man använder inom djursjukvård. Så ni kommer vara superanställningsbara med andra ord. Något annat vi erbjuder det är ju när det väl går utlands APL i bland annat Sydafrika och Irland. Och även i mån av plats, lärlingsplatser. Som vi tidigare år har haft på bland annat Evidensia, Skansen och Fjärilshuset. Så superspännande och det har varit väldigt givande för våra elever. Jag tänkte att vi kör en liten kik här i tillrummet. Så följ med. Här är bland annat Leonardo, vår grekiska landsköldpadda som precis nu kryper in i sin lilla grotta. Så har man lite, oj, jag har lite teknikproblem här. Vi fick lite tekniska svårigheter. Vi avvaktar lite i våran grotta. Vänta, nu så kanske. Så där, nu är vi tillbaka i rutan. Syns vi? Yes. Nej, det gör vi inte. Syns vi och hörs vi? Jättebra, men vi ser inte er. Syns vi och hörs vi? Han svarade precis. Ja. Ja, vi ser inte er, men vi hör er jättebra. Det låter på din nivå, det är därför. Få se, hur ska vi göra då? Vi kanske var nu så. Syns vi nu? Nej, fan. Ursäkta. Så, nu syns vi. Ja. Hallå igen, hallå igen. Som sagt, vi presenterade nyss vår landsköldpadda Leonardo. Med lite tekniska svårigheter också. Så jag tänkte att ni får följa med här. Vi är bland annat. Där är Leonardo. Väldigt aktiv i Ninja Turtle. Den verkar fastnat lite. Nu har vi den kungspyton här som heter Eminem. Som ligger i sitt akvarium. Här har vi leopardgecko. Daggecko. Dvärgskäggagam som Sara faktiskt nyss tog fram här. Vi tittar åt andra hållet. Klart du ska. Där har vi Ossi. Vill du berätta någonting om Ossi, Sara? Ja, vad sa jag? Han är en dvärgskäggagam. Mm. Lilja, vad håller du på med? Jag håller på att mata våra sparskäggor här inne. Det är en av de två stycken insekter vi håller tillsammans med kackerlackorna som är precis här bredvid. Toppen. Och Lilian är ju en av våra elevambassadörer. Hej. Hon går i tvåan. Vad var du din APL-plats, Lilian? På en 4H-gård i Spånga. Trevligt. Vad får du göra där då? Det är med att ta hand om djuren. Jag får ge ha, fixa foderstater, byta vatten och sånt. Och socialiserade fåren för det kom in nya. Mm. Och så får jag också lära mig hur man tömkör en häst. För att de har vagnkörningar och sånt där. Spännande.
Och ovanför liljan här har vi en väldigt aktiv majsorm som heter Jatsi, som var ute med Sara för en liten stund sedan. Något vi även ska prata lite om, det är också att vi erbjuder NV-inriktning på vår skola. Och det är någonting vi är väldigt stolta över. Så om ni vill gå NV och också gå djurvård så är det det perfekta programmet. Är vi Sara som har plockat ut ett ytterligare lite djur? Nu blev hen lite blyg, tror jag. Vad är det för någonting du håller fram då? Det är en afrikansk jättesnäcka. Det finns en liten slemmig kropp här inne också. Men nu så. Lite halvt. Nej, lite blyg. Vill inte säga hej. Lite blyg. Men då tycker jag att vi går vidare till vårt däggdjur. Ja, absolut. Följ med. Välkomna till däggdjursrummet. Och här sitter Elma som är ännu en av våra elevambassadörer. Hej Elma. Hej. Sitter du här med marsvinen? Ja, jag sitter här med marsvinen och behöver lite fri hantering. Fri hantering, vad är det för någonting då? Jo, men vi tränar djur med fri hantering för att de ska uppleva lite stress som möjligt. Så då kan djuren komma fram till oss och komma upp på vår famn eller sätta sig i en transportbur av egen vilja. Men det gör vi då för att i nödlägen eller då vi måste plocka upp dem så kommer de våga göra det själva. Och så att vi inte måste stressa och jaga upp dem. För de är ju ändå bytesdjur och blir väldigt rädda. Exakt. Hur skulle du säga att en vecka på real ser ut? En vecka på real består av 3 stycken teoretiska dagar. Då man har de gymnasiegemensamma ämnena som svenska, engelska och matte. Som man har tillsammans med sin klass eller med andra linjer. Då man läser samma ämne. Men sen har vi även 2 praktiska dagar. Och en av de här praktiska dagarna är en APL-dag. Och det är så praktik. Men vi har valt att kalla det arbetsplatsförlagt lärande. Då det är mer sant till vad vi gör. Vi är på en arbetsplats och lär oss om hur arbetslivet fungerar. Så vi är ute på en arbetsplats en gång i veckan. Och lär oss om hur det fungerar. Och sen har vi även en profildag. Då man arbetar med sitt profilämne, vilket här då är sällskapsdjur och djursjukvård. Så då får man vara här inne i djurrummet och varva teoretiskt med praktiskt. Så man får lära sig fakta och sen använda det här i djurrummet. Spännande. Och Emma går ju 3:an. Så just nu så läser du kurserna djurens etologi med djurspecialisering. Ja. Djursjukvård och djurparksdjur, va? Ja, precis. Toppen. Så här är vi lite marsvin. Om vi tittar till, vad blir det? Det blir vänster. Så ser vi några av våra kaniner. Där vill inte kameran samarbeta lite. Som vi hoppas att ni ser. Lite grann kanske. Och då tänkte vi att vi tar en kik på gnagarna också. Så här har vi lite möss. Vi har även en liten guldhamster här. Som brukar tycka om att gömma sig. Och sen har vi även Robovskibberghamster. Några av våra gnagare. Men då tänker jag att vi kör vidare in i fågelrummet. Här vill man gärna knacka innan man går in. För att varna fåglarna att man är på väg. Så att det inte blir några överraskningar. Hallå, hallå. Så vi kikar in här har vi några av våra dvärgvaktlar. Det går inte att se från det här hållet. Se om man kan se. De är ganska små så de är lite knepiga att se kanske. Ja. Om vi vänder oss åt andra hållet så har vi några jättetrevliga underlater här. Som kanske är lite lättare att se också, om de inte flyger iväg. Så i det här rummet får man lära sig om hur man sköter hand om fåglar. Fåglars beteende. Man får även lära sig att göra fågelberikningar. Och på alla våra djur så ingår det ju då att lära sig hälsokontroller, skötsel, berikningar bland annat. Yes. Då glider vi vidare. Nu kommer ni gå igenom en liten städ- och foderstation här. Där vi bland annat rengör vår utrustning, har vår utrustning och även har mat och lite verktyg. Och ett sånt ställe kan se ut så här. Hallå. Hallå. Hej.
Jonathan. Hallå. Och välkomna in i vårt akvarierum. Så Josefin, vill du berätta lite vad vi har här inne? Ja, som man kanske lyssnar ut på vad Lina sa, så är det här våra akvarierum. Så då har vi väldigt mycket olika fiskar av olika slag. Och det är roligt med de fiskarna att vi har väldigt så här, olika typ vattentyp, man kan kalla det för. Mm. Så vi har både sötvatten, vi har saltvatten och vi har bräckvatten vi fått in också. Så man får då se fiskar från typ olika miljöer och allt. Så inte bara de här vanliga akvariefiskarna som man är vana vid. Exakt, så då är det tre helt olika ekosystem med både saltvatten, bräckvatten och sötvatten. Så, när man sköter här en Josefin, vad är det man får göra då? Ja, mycket är ju då typ att ställa bort alger. Det är en stor del utav det. Ja, det kommer ganska mycket in. Och sen är det ju mata och se till att fiskarna har det bra. Kolla att vattnet stämmer, temperatur och om typ som har salt och vatten för kvar i ett salthalterna stämmer och rätt. Jättebra! Och Josefin är också lite expert. Hon har just haft sin blockpraktik på... Ja. Vill du berätta? Jag har spenderat min blockpraktik som har då varit 2 veckor på Baltic Sea Science Center på Skansen. Då där är det bara massa fiskar ifrån Östersjön som jag har varit där och tagit hand om och lärt mig lite mer om. Och det har ju varit superkul, verkligen. Ja, definitivt. Vi är väldigt glada att du får vara där. Så glad är det. Men vi ska kika lite närmare här på våra fiskar. Vad vi har egentligen? Vi har bland annat lite malar. Då ser du om det syns så tydligt i kameran. Något som är väldigt spännande är att vi har en liten axelott om vi går ner en våning. Så vi kanske bara ser svansen av här. Han heter Banzai. Om vi går till vänster så har vi vårt saltvattensakvarium. Det är sådana fiskar som man brukar kalla nemofiskar. Som egentligen heter anemonfiskar. Och de är supertrevliga att ha att göra med. Så de får man lära känna här på Realgymnasiet. Mm. Jag tänker att vi kan gå vidare här. Så vi har faktiskt fått ett väldigt nytt tillskott till vår akvarieavdelning. Och det är afrikanska slamkrypare som bor i det här akvariet. Som tillbringar lite tid på land och även lite tid i vattnet. Väldigt häftiga evolutionära fiskar. Och så här ser deras akvarium ut. Toppen. Jag ska visa här. Så här ser stationen ut. Där våra elever får lära sig lite hur man hanterar utrustning. Så har vi ett veckoschema här på väggen. Som kryssas av allt eftersom veckan går. Och det är alltid någon djurlärare då med. Eleverna i djurrummet. Som instruerar dem och lär dem hur man sköter djuren på rätt sätt. Och väldigt viktigt på rätt etiskt sätt. Så att alla djuren mår bra. Toppen. Tänker att vi kanske går tillbaka då. Får ni följa med? Våra underlater heter Zack, Zlatan, Saga och Sunshine. Här ser ni väldigt tydligt. Här har vi våra foderrum där vi bevarar fodret som eleverna då får lära sig att se skillnad på och lära sig vilken näring som krävs till vilket djur och vad de ska utfodras med. Yes. Sara, har du någonting du vill tillägga innan vi rullar av? Jag vill träna lite grann. Gör vi. Yes. Vi tycker det är jätteviktigt att djuren vill vara med oss. Så att vi plockar sällan upp våra djur utan de får komma till oss istället. Yes. Så att, ja, det här är ett projekt vi håller på med nu. På Gerbil och lite handtama så att vi ska kunna plocka ut dem. Sen har jag en dröm om att vi ska bygga lite Gerbil agility banor här. Men första steget är att kunna få ut dem frivilligt, yes. Toppen, och eleverna har gjort egna träningsmallar va? Mm. Precis, så det här är en elevs träningsplan jag följer nu. Oj, trevligt. Supertrevligt. Då kanske vi ska tacka för oss då. Tusen tack att ni har velat vara här med oss idag. Och vi ser jättemycket fram emot att träffa er i framtiden. Vi frågar jättegärna på frågor i chatten. Och ja, tack så mycket för oss. Kan du svara på frågor för mig, Elina?
Jag ska försöka. Bra. Jag hörde inte, missade. Men berättade ni lite om hur det funkar med djurrummen, vem som tar hand om djuren på helger och sånt där? Åh, bra här. Det kan ju faktiskt Elma här svara på. För hon är faktiskt en sån duktig djurelev att hon har fått helgjobb på gymnasiet. Ja, det är så att vi elever får möjlighet någon gång runt årskurs 2 eller 3, beroende på hur många som jobbar. Så får vi möjlighet att söka in som en riktig jobbansökan och gå på jobbintervju och bli anställda här i djurrummet. För de behöver ju någon som tar hand om djuren på helger och lov. Så då är vi här, 2 och 2 elever som tar hand om dem, en daglig skötsel med alla djuren. Det är lite vad vi gör på som en profildag, fast vi gör det på helger och lov. Ja, för djuren är kvar där under hela sommaren också, va? Ja. Ja, det är normalt. Elma, medan du har din bild, vilket är ditt favoritdjur i djuravdelningen? Det är ju lätt kaniner. Jag har ju alltid haft kaniner. Så kaniner. Yes. Är Josefin där också, va? Yes. Yes. Favoritdjur då? Jobba med. Det är svårt att fråga det. Men jag har fått så lite en, vad ska man inte kalla det för, en typ någon lite sådär starkare relation med underlaterna. För jag brukar spendera tid och träna dem. Så det blir sådär. Ni har bondat. Bondat, ja, det var ett tag. Men vad gör du när du tränar underlater? Då testar jag ofta så att typ handmata dem och se lite om de vill äta min hand. Och sen om de vill det så försöker vi se till att de kan flyga till våra händer och sitta där och äta. Så det är mycket så att vi ska vänja sig vid oss och inte, ja, vi ska visa att vi inte är farliga. Ja, de är så mysiga. Jag visar ju runt där i djurrummet knack. De är så trevliga att prata med när man går där. Ja. Men tack så mycket, Josefin. Och tack Elina och Sara för en jättebra rundvisning. Tack så mycket. Tack ni finns ju med i chatten under hela kvällen också om det är någon som skriver något, va? Även eleverna. Tack så jättemycket. Tack. Hoppas vi ses igen. Ja, det var ju Elina, Sara, lärarna och eleverna Elma och Josefin, våra ambassadörer från årskurs 2 och 3. Ett härligt gäng och det är en fantastisk plats att vara i det där djurrummet. Det är jättemysiga djur, de är inte så skygga och som Sara säger, en jättefin filosofi tycker jag. Jag visste inte att de jobbade så, att de försöker få djuren att komma till oss istället för att vi plockar upp dem. Det är perfekt. Men från sällskapsdjur och djursjukvård till något helt annat. Och då tänkte vi att vi ska hälsa på Stylist nu. Är Stylist redo att ta emot oss? Jajamän! Härligt! Då lämnar jag över. Ja, men gör det. Hej allihopa, välkomna tillbaka. Jag heter Lotten och är ju en av lärarna här. Och mig kommer ni förhoppningsvis få träffa i höst på HR-lektioner. Make-up-lektioner, kanske lite teoretiska lektioner, när ni har APL. Så jag är på ganska många olika ställen. Och nu tänker jag byta sida på kameran här. Ska jag vara med bakom kameran idag? Och filma de här tjejerna. Hallå! Hey. Vem var du nu igen? Jag heter Tammy och är stylistlärare här på Realgymnasiet. Och vi är ju som sagt, vi är 11 stycken totalt stylistlärare på idag cirka 300 elever. Och mig, precis som Lotten, kommer ni träffa i de olika delarna på, i programmet helt enkelt. Både teoretiska och praktiska lektioner. Och så till min kollega. Yes, och jag heter Bethel. Också stylistlärare och precis som Lotten och Tammy så kommer ni få träffa mig lite olika delar i stylist. Vi tänkte köra en liten rundvandring och visa hur vi har det här på stylistdelarna. Jag tänkte börja här i nagelsalen. Och här i den här salen får ni ju lära er både manikyr som är då naturlig nagelvård. Och en av förlängningsteknikerna som heter gel. Där ni kommer få jobba. En hel del på denna lilla dam som heter Berta bland annat. Hon brukar ha lite olika namn. Och då har man också lite naglar att jobba på. Och även på varann helt enkelt. Så här brukar man hålla till. Härligt. Naglar.
tänker att jag följer med er och så tar vi en liten sväng. Vi tar en sväng. Yes. Och namnen på våra salar är ju döpta efter större profiler inom stylingvärlden. Baker är nagelsalen. Bland annat. Då ska vi gå över till våran hår- och make-sal som heter Garbo, efter Greta Garbo. Där ja. Och det här kan man ju nästan gissa att det är en hårsal. Bland annat. Vi har ju då även make-up. Vi har, hur många salar har vi? Vi har 5 salar. Mm. Och vi har 2 stycken hår- och make-salar. En make-sal bara och en hårsal, men blev det inte alls. Och en nagelsal. Och en nagelsal. Det blir fem. Bra där. Matten måste man ju få med. Ja, precis. Så, och här sitter man ofta, man jobbar på sig själv. Vissa delar utav lektionerna, men även på varandra när vi utför vissa projekt. Och ja, det som vi behöver. Vi har också en del av våra leverantörer, alltså de märkena som vi jobbar med. Bella är en av dem till exempel, som vi jobbar med. Och här har vi också, vi brukar ju också se till att fota våra arbeten. Vi har ett fotorum, men vi kör ju också fotografering inne i salen. Så att man kan dokumentera det man har gjort. Så att skapa en portfolio. Yes. Och här är vi ute i våra korridorer. Så här är vår stylistdel då. Så alla våra salar och även stylisteleverernas skåp ligger här. Så vi tänkte att vi ska hoppa över till våran hårsal. Bardot heter den och är precis här runt hörnet. Nu ska vi se om vi kanske har våra elevambassadörer med oss. Tjena tjejer! Hallå! Jag har precis varit och visat runt i salarna. Det var kul. Eller hur? Oj! Vill ni presentera er? Ja. Jag heter Elinor, går årskurs 3 i stylist. Ja. Härligt. Och vad, titta. Här är en liten avantgarduppsättning. Ja, men exakt. Någonting man lär sig i 3:an om man väljer fördjupning hår. Ja. Precis. Gud vad kul. Och här har vi. Celine heter jag. Jag går i 2:an. Och jag är då också elevan och sådär. Mm. Och du lockar just nu med en vågtång. Exakt. Ja. Det är bara en simpel. En simpel men väldigt, väldigt praktisk tång. Funkar till väldigt mycket. Ja. Mm. Och ibland så jobbar man då på våra fina dockor. Och ibland så jobbar man parvis och får styla varandras hår. Exakt. Vi tänkte kolla med er om det är okej om vi ställer lite frågor. Ja, absolut. Jag börjar med Elinor kanske. Vad tycker du är roligast här på stylist? Jag tycker definitivt smink är roligast. Det är någonting jag tyckt om väldigt länge. Och det är jättekul att lära sig lite mer i grunderna. Varför man gör som man gör. Jättekul. Ja. Selinda, håller du med? Ja, både smink och hår tycker jag är väldigt, väldigt kul. Så att liksom, fast intresset för smink har gett något längre. Har det varit att smink började, alltså du började med att smink var roligast och sen så har du öppnat upp ögonen för andra stylingdelar? Ja, exakt. Det är exakt liksom så. Vi tänkte fråga lite sådär, om vi börjar med Elinor. Ja. Varför valde du realgymnasiet? Det var mest min mammas lilla påhet att jag ska gå här. Jag tänkte inte gå samhälle för att jag tänkte att man kanske inte kunde göra så mycket karriär av stylist främst och att det är så mycket fördomar kring det. Men sen så övertalade hon mig att det här var det jag skulle gå. För att det är någonting jag är intresserad i och någonting jag kan tycka är roligare i framtiden. Vilket är då någonting jag kan leda en karriär på som jag faktiskt tycker är roligt. Så det var därför. Vilken smart mamma du har. Ja, verkligen, jag tycker verkligen det. Smartaste valet hittills. På tal om karriär, visst går man också APL? Ja, exakt. Så att nu inledde man väl APL:en i 1:an. När jag började så gick man den i 2:an. Då gick man en gång per vecka. Och sen så i 3:an så är det 2 gånger i veckan. Exakt första terminen. Och då får man hitta en APL-plats själv. Eller så kan man få hjälp av en lärare. Ska vi förtydliga också vad APL innebär kanske? Ja, det är arbetsbelagd lärande. Arbetsplats för lärande. Ja, exakt. Mm.
Så då har du inte praktik på någon butik eller salong som har med stylist att göra. Ja. Så det är det. Kul. Vart har du varit då? Har du varit på något extra roligt ställe på APL? Jag var på Kick senast. Det tycker jag var väldigt roligt. Med tanke på att smink är det jag är intresserad av mest. Så då var det roligt att lära mig om produkterna och innehållet och sånt. Men sen så har jag även varit på Hunkemöller och River Island. Okej. Okay. Inte lika mycket i min smak, men det var fortfarande kul att lära sig grejer. Ja, man får ju en bredd också. Och ja, jag tänker att det är bra att ha på CV och sådär, så när man söker första riktiga jobbet. Precis. Så att det är kul att få vara på beställning och testa nya olika saker. Mm. Ja. Tänkte jag, Celine, ja. Vad har du för tips till åknior som då ska söka nu? En nervös nia som inte riktigt vet vad man vill. Det har man ju varit. Ja. Ja, jag skulle nog säga satsa på någonting du verkligen gillar. Alltså satsa. För den är skoltrött i nian. Jag tror inte det finns en enda människa som inte är skoltrött i nian. Och då kan de här 3 åren vara väldigt skönt att bryta av med någonting. Alltså inte bara teoretiska ämnen. Och då tycker jag att praktiskt, alltså just praktiska ämnen är jättebra avbrytning till just gymnasiet och de här 3 åren. Så jag skulle nog säga, ta någonting du verkligen är jätteintresserad av och sen kör. Så man får det av båda världarna liksom. Exakt. Det teoretiska och samtidigt någonting nytt och praktiskt. Exakt. Ja. Precis. Du börjar se bra ut här förresten. Härligt. Vart har du varit på APL då? Du har väl också varit ute kanske på olika platser eller på en eller? Nej, jag har varit på 3 olika platser. Jag har varit på lager 157. Jag har varit på, vad säger jag nu? Gina Tricot. Och sen har jag också varit på ett litet typ parfymeri. Vad mysigt. I Södertälje. Också är lite olika typer av butik och ställen. Ja. Vi har en liten fråga som vi skulle kunna hänga med nu. Och det är det här med mentorer. Hur ser det ut på skolan hos oss med mentorer? Alltså alla klasser har ju alltså en särskild mentor. Så att jag har en, alltså min klass har en mentor. Exempel B-klassen har en annan. Sen, ja. Och de är inte lärare, eller hur? Nej, de är bara mentorer. Ja, vad skönt. Sen så kanske de har gått från att vara lärare till en mentor. Men de är fortfarande bara mentorer. Mm. Så att de har tid för oss. Mycket tid. Vad skönt. Har vi någon fråga? Någon sista? Och ställa fråga till Elinor. Vad har du för planer i gymnasiet? Jag tar studenten i... Först är ju att göra lumpen och sen så efter det vill jag försöka frilansa utomlands om corona går över. Så det är planen. Annars blir det någon butikjobb om jag lyckas få det. Och frilansa, det är ju alltså när man, du kommer alltså vilja jobba med makeup då, exakt, eller? Exakt, fast utomlands helst. Okej, okay, spännande. Så att det är målet. Så det är det jag riktar mig för faktiskt. Mm. Ja. Ja, men vad härligt. Det ska bli väldigt kul att se dig där sen. Ja, vi får se om jag lyckas komma någonstans. Klart du gör. Ja, hoppas jag. Ja. Ska vi gå till nästa steg? Yes. Nu har vi något spännande. Ja, nu är det lite spännande att berätta då. Och det är ju våran stora, superroliga nyhet som vi har. Som kommer till hösten. Och det är ju alltså för våra blivande elever. Och det är att vi kommer starta upp lärlingsprogrammet här på Stylist från och med hösten. Wow! Det är superkul, superspännande och vi har en jättebra och känd samarbetspartner som vi kommer jobba med. Vi har hela 20 platser som vi kommer erbjuda våra elever. Och lärling då, vad innebär det? Elinor pratade lite grann om APL och det är ju mer praktik. Lärling innebär att man är ute 50% av utbildningstiden på sin lärlingsplats. Och 50% här på skolan.
Och då innebär det att man gör i princip alla sina kärnämnen har man här på skolan. Och alla praktiska hantverksämnen har man på lärlingsplatsen. Och ja, jag tror väl det är lite det. Och det här är också ett resultat att vi Real jobbar jättemycket med branschen. Och vill att våra elever ska gå i rätt riktning hela tiden. Med hjälp av våra då kontakter som vi har. Och jag har intervjuat våran lärlingsplats. Och där kommer Attis förhoppningsvis in där och ska visa den här intervjun som vi har gjort med Cecilia. Jajamän, Attis, är du med och så kan hjälpa till med ett litet klipp? Robert är med så jag drar igång klippet alldeles strax här. Härligt! Yes! Det ska bli så kul att se. Kul med någonting helt nytt. Vi vill också passa på och säga att vi har ju prova på dag på torsdag. Nu alltså i övermorgon. Just det. Rättare sagt. De kommer köra igång 16:30. Och anmälan gör ni till Attis. Så glöm inte det. Yes. Nu har vi klippet redo tror jag. Yes. Nu är vi här med dig Cecilia på Art of Makeup School. Det är roligt att du kunde ta emot oss. Jag tänkte, vill du berätta lite om dig själv? Jag heter Cecilia Lidé och har jobbat som makeupartist och maskör i 26 år blir det. Jag har hunnit jobba så länge och jag startade Art of Makeup School 1997. Så att det har blivit några år nu. Ja. Och jag har jobbat med allt, eller jobbar fortfarande aktivt med allt egentligen inom makeup, mask och hår och liksom både scen och film och foto och så vidare. Roligt, låter superspännande. Mm. Vill du berätta lite, vilka olika typer av jobb har du gjort genom åren? Väldigt mycket. Det blir ju, man har hunnit göra väldigt mycket frilansjobb. Och för att nämna några så har jag jobbat med dels vanliga svenska Melodifestivalen många år. Både runt omkring mig har jag ofta både plåtningar, intervjuer och musikvideos och sådär inför Mello. Och även med själva Mello. Och sen så har jag jobbat också såklart med Eurovision när de var här i Sverige. Och vi hade Eurovision här. Spännande. Mm. Har elever också fått vara med dig på lite olika uppdrag? Absolut. Vi försöker ta med våra duktiga elever som är framåt och visa framfötterna och är sugna på att komma med. Så brukar vi försöka ta med dem ut på våra jobb så de får med och assistera och får lära sig ut i verkliga livet. Gud vad kul. Mm. Om man tittar nu framåt, vad kommer eleverna, alltså vad kommer de få göra här på Art of Makeup School? Vad kan de se fram emot? De kommer få lära sig dels mycket tekniker, tekniska grunder på både beauty och årtal och olika teman som de får, även mer avancerad makeup med som avantgarde och den typen av makeup. Sen så kommer de även få mycket inspirationer och inspirationsmakeup och inspirationsdemo så de får ta fram sina kreativa sidor och få träffa. Låter superroligt. Mm. Det brukar vara spännande. Jo Cecilia, jag har känt dig ganska många år och jag vet ju att du också har tävlat. Ja. Vill du berätta lite om det? Ja, tävling har ju varit en stor del av min karriär. Så jag har ju tävlat i SM i makeup i många år. Och har vunnit 8 gånger faktiskt har det hunnit bli genom åren. Det var inte dåligt. Nej, det har hunnit bli på gånger. Och så har jag varit nere även i Düsseldorf och representerat Sverige då i internationella mästerskapen. Så det blir 2 andra placeringar där också. Mm. Så det har varit kul. Och sen har jag tävlat också i specialeffekter och body makeup och lite monster makeup om man säger så, har vunnit lite sådana tävlingar också. Gud vad roligt. Mm, jättekul. Ja. Så tävling är en stor del av min karriär. Det var ju då det här med jobb Cecilia. Mm. Du har berättat lite, men vilka fler jobb ute har ni gjort? Jag har ju hunnit med att göra många
härliga frilansjobb genom åren. Men bland annat så för något år sedan så gjorde vi en jättestor fest innan corona. Som var för NYX Cosmetics. Och då hade de en jättestor Halloween-fest som de hade med Alice i Underlandet liksom efter midnatt. Så lite så här mörkt tema som gick på Halloween precis. Vi gjorde jättehärliga kreationer med då Queen of Hearts. Och vi gjorde de här tvillingarna med flintetter och med så här märken där vi gjorde i... med hjärtan som hade så här stämplar i pannan som gjorde med prosthetics-delar. Jag gjorde även Time som var min favoritkaraktär som är med egentligen i, inte originalet men i tvåan. Mm. Och då gjorde jag ju skulptera små så här kugghjul, så jag gjorde kugghjul i pannan och sminka in och väldigt kul. Och så såklart kaninen och Alice och ja, hela ja, de som ska vara med. Mm. Precis. Så att, det är ett minnesvärt jobb som jag gjorde ganska nyligen, väldigt roligt. Och sen jobbar ju stor del av mina tidigare elever, alla ansvariga makeupartister på Idol och Talang är ju mitt gäng, så det är mina tidigare elever. Och det kommer från praktiken som vi från början, jag vet om genom skolan. Så att, det är mycket just att de kan få vara med, få möjligheten att få vara med ute på jobb och vara med och assistera oss och ute på praktiken med oss så får de med möjligheten att sen kunna ta det vidare och kunna få jättefina jobb genom praktiken. Precis. Så det är bra möjlighet. Ja. Jag är jättenyfiken på vad ni jobbar med för produkter här. Mm. Kul. Vi jobbar ju, när man jobbar som makeupartist så jobbar man ju gärna med många olika märken. Så vi har valt att inte liksom låsa oss bara till ett märke. Jag har jobbat med de flesta produkter och märken egentligen i branschen under alla mina år som makeupartist. Vi har valt ut några märken som vi tycker har väldigt bra bredd. Både ett väldigt bra som är lite mer kundanpassat märke. Som är ett svenskt hudvårds- och makeup-mineralmärke som heter Palina. Jättebra grund, liksom alla grundfärger är jättebra för huden. Och sen så ett fantastiskt märke som jag verkligen älskar som heter Inglot. Som är ett makeupartistmärke, proffsmärke från Polen. Som har väldigt härliga så här, färgsprakande färger och bra paletter man kan sätta ihop. Och så här Freedoms system som man sätter ihop liksom helt själv. Massa härliga glitter och brons och sparkle och allt sånt. Allt som man behöver. Allt som man behöver. Och även jättebra penslar och verktyg. Så de är vi väldigt nöjda med. Och sen jobbar vi även med lite med kryolan och grejer. Man ska gälla med specialeffekter och den biten. För det gör vi mycket också här. Gud vad roligt. Tack så jättemycket. Ja, tack själv. Ja, välkomna. Tack så mycket. Oj, nu ska jag se. Så. Hörrni, det var det för oss här på Stylist. Vi vill tacka er så jättemycket för att ni hängde med oss nu i 20 minuter. Och vill ni träffa oss lite till och hänga med och fråga frågor och se mer av Stylist-programmet så kan man hänga med i morgon redan då det är en Q&A-stund, en live på skolans Instagram. Och sen på torsdag så har vi också en liten modevisning och lite spännande grejer som händer här på plats på skolan. Coronasäkert, såklart. Och vill man vara med på det och se lokalerna lite mer på riktigt så går det jättebra att höra av sig till skolan via mail eller telefonnummer. Och vi tänker att vi delar det här i chatten sen efter att vi är färdiga så får ni jättegärna komma och träffa oss lite till. Tack för oss, hoppas vi ses. Hejdå. Ha det så fint. Hejdå. Tack så jättemycket. Tack Lotta, Betel och Tammy och våra fantastiska elever. Ja, underbart samarbete. Nu var det en väldigt kort presentation av lärling där på intervjun. Men ett supersamarbete och det är en egen söklänk som vi kommer lägga upp i slutet av programmet. Vi kommer lägga upp alla länkar så ni vet det. Och ja, vi kommer gå vidare nu. Först var det sällskapsdjur, så var det stylist och nu är det något helt annat från stylist. Istället för att sitta i en stol och bli sminkad så är det klättra på väggar som gäller. Så Erika, är ni redo att ta emot oss? Ja, sätt i selen. Ja, vi är redo att ta emot er här. Vänta lite då. Hör ni oss bra? Vi hör er men vi ser inte er. Nej, vi ska... Jag firar ner dit. Fixa till kameran lite här, ska vi se bara. Va? Jag väntar ju. Jag tror att ni ser oss och hör oss nu, va? Ja, vi ser det jättebra. Ja, jag ser upp här lite till Julia på väggen. Det var som Attis sa. Om det är någon som har börjat klättra på väggarna,
Men ni har haft en lång presentation nu av många av våra linjer redan. Så kan vi säga att det har verkligen vi också gjort här. Så vi är glada att få säga, prata lite om natur och äventyr. Just nu jobbar vi bara lite med att få bort knutarna. Står ni bra? Ja, det är så bra. Vad bra, då ska jag få till kameran då. Vi tänkte så här, vi ska göra en presentation av gänget som är här då. Ja. Och jag ska jobba lite kameran. Vem har vi här? Jag heter Leo och jag går i årskurs 3, inriktning naturguidning. Och sen har vi? Ja, jag heter Julia och jag går samma klass som Leo, alltså naturäventyr tredje året. Och jag går också naturguidning, vilket kommer vi prata lite senare om. Ja, men exakt. Och jag heter Erika och är en av 3 profillärare på skolan som har linjen natur och äventyr. Jag, Sean och Jonte heter vi och som håller i årskurs 1, 2 och 3 då. Och det vi vill säga till er som lyssnar nu, som på de andra presentationerna, chatten är bemannad så att det är bara att fråga på vilken fråga som ni helst undrar. Eller om ni senare vill ta kontakt med skolan så är ni så himla välkomna att göra det. Men ja, vi har ju 2 stycken treor med oss här idag. Som är, ni är ju de mest erfarna på skolan och ska snart ta studenten. Ni har liksom gått igenom hela skolan. Ja. Jag tänkte jag ska fråga lite frågor under stunden tillsammans här. Ja. Och så hoppas vi att det blir svar på vad ni vill. Men jag tänkte som så här, ni går i trean, ni har gått 3 år. Kan vi bara få höra liksom lite speciella minnen från er? Vad är natur och äventyr för er? Hur kan börja? Nej, natur och äventyr var väldigt speciell linje. Så verkligen, man kunde utveckla mycket och lära känna sig själv och naturen. Och även många nya kollegor och kontakter. Det är jättemånga rubriner och personer som man har varit i klass med. Men till exempel när vi... Oj, det är så svårt. Men vi har varit på många camps och utbildningar. Till exempel en av dem som jag tyckte var lite mer roligare. Det var när vi var i Kungsberg vårt första år. Och åkte lite skidor och provade på. Eftersom jag som var inte väldigt intresserad av friluftsliv innan gymnasiet. Tänkte så här, jag ska göra något kul på gymnasiet. Och då gick jag på prova på dag, vilket kommer vara nu i onsdag. Och då hörde jag bara, man behöver inte kunna, man behöver vilja lära sig. Det är väldigt viktigt som jag kommer ihåg under alltid 3 år. Jag kunde ingenting, men jag har velat lära mig, så jag lärde mig det. Ja, det var typ det. Ja, men tack Julia, och det säger vi ganska bra. Jag menar, nu står du här på klätterväggen. Ja, jag inte hade trott förut, men det var högst upp. Ta det både upp och ner säkert. Och det här med klättring är bara en del av programmet, vi ska ta med delar sen. Men vad kul att du säger det där, just att man behöver inte kunna utan vi lär oss. Men man ska vilja. Ja. Leo då, har du något speciellt minne? 3 år på realgymnasiet. Ja, ett av mina bästa minnen skulle jag säga var när vi åkte upp till Storulvån i Jämtland. Och vandrade en vecka med alla andra realgymnasier runt om i landet. Det var väldigt kul för att man knöt nya vänskapsband med personer från andra skolor. Bland annat Norrköping och Nyköping, Västerås, Sundsvall. Hela Sverige. Ja, egentligen hela Sverige. Väldigt roligt var det. Och jag har ganska bra kontakt med ganska många av dem nu också. Så det är en stor höjdpunkt. Sen så, precis som Julia säger, jag hade ganska mycket erfarenhet av friluftsliv innan, men jag har fått betydligt mer erfarenhet nu och jag är mer taggad än någonsin på att gå ut i naturen och guida eller göra vad som egentligen. Så sen är det ju, ja, man knyter mycket nya kontakter. Man
har APL, allt möjligt. Jag känner väldigt mycket människor från branschen och det är väldigt bra, tycker jag. Och som Leo sagt, det spelar ingen roll vilken plats du är på, om du är nybörjare eller kanske har en jättemycket frihet inom frisyr. Du utvecklas väldigt mycket fortfarande, så det är väldigt bra. Det är det som är meningen. Ja, just det. Men vad kul att ni har många minnen. Och roligt att ni båda nämner ju resorna mycket. Att få sova borta och få liksom vara med sitt team. Det är mycket så vi jobbar, så som Eva berättade där. Hela realgymnasiet jobbar team. Men jag kan tänka mig att natur och äventyr, som gör mycket ledarskap, så är det mycket teambuilding och personlig utveckling i hela linjen som vi utvecklar. Och det här gör vi ju på våra profildagar. Vad är en profildag? Ja, en profildag har man då en dag i veckan. Utöver de tre eller så här, teoretiska dagarna man har på plats i skolan och har vanliga ämnen som engelska och svenska och så vidare. Då är vi ute i, ja, men vi kan vara här i Akalla på Klättercentret och ha utbildning. Vi kan vara i skogen i Tyresta nationalpark och ha en guidning eller lära oss om naturen som finns där. Allt möjligt egentligen. Och då är, det är då vi bedöms på de kurser som finns inom våran linje då. Alltså till exempel aktiviteter och upplevelser. Vi har naturguidning 1 och 2. Och kommunikation med flera. Så det är väldigt kul och det är väldigt enkelt sätt att lära sig. I och med att vi lär oss genom att vi gör saker så blir det väldigt mycket lättare att ta in och väldigt mycket lättare att lära sig. Och i slutändan då så är det ofta utvärdering efteråt som gör att man faktiskt reflekterar lite kring vad... Vi jobbar lite kamera här, gör vi. Ska vi se. Tekniskt problem. Lite smått tekniskt problem, men här kanske vi har oss igen, va? Ja, var får jag någonstans? Jättebra. Nu är vi på gång igen. Ja, men du sa precis att vi var på profildagarna. Och du sa här, pratade ganska mycket och väl om dem. Mm. Att det är där som vi har liksom våra äventyrskurser. Exakt. Upplevelser. Det har liksom balansen mellan de teoretiska proven som sitter i skolan och bara... Ja, i en vanlig klassrum. Det är lite roligare att vara kanske i skogen och lär sig liksom, naturen och inte bara inuti en klassrum. Det är jätteroligt, vilket väl alla i vår klass. Ja, vi brukar också beskriva det som naturen är vår klassrum. Så att, ja, men när vi är ute på profildagar så kan det vara att vi sitter i en skogsdunge ute i Tyresta och ja, men har en vanlig lektion som vi egentligen skulle kunna ta inomhus. Men som vi väljer att ha utomhus för att det är bättre. Man tar in mycket mer och det blir mer rakt på sak. I och med att det är mycket utomhus på linjen. Mm. Vi har lärt oss väldigt mycket med den praktiska delen under de tre åren. Det är faktiskt väldigt enklare kanske för några att göra det praktiskt istället för teoretiskt. Det har många tyckt om. Ja, ja men exakt. Och det är det som... är, ja, som jag säger, att det är praktiskt istället för teoretiskt just på profildagarna. Och om man går lite från årskurs 1 till årskurs 2 och till årskurs 3 så jobbar vi ju stegvis på vår utveckling. Och i årskurs 1 då så är det väldigt mycket upplevelsebaserat lärande. Vi provar på att paddla, vi provar på att klättra. Vi provar på att köra mountainbike. Vi provar på att naturguidning. Det är mycket liksom prova på aktiviteter. Och att prova på att kampa i naturen. Medans när man går tvåan sen så utvecklar vi det här. Och då är det vi som leder klättring. Det är vi som leder naturguidning. Eller leder paddlingsdagarna. Och i trean så steppar vi upp ännu mer.
och det är vi som organiserar. Vi organiserar event för skolor, för andra grupper som har ibland kickoffer eller ja, skolungdomar som har friluftsdagar. Så då är vi med från planering till genomförande och som Leo pratade om här då förut, till utvärderingen. Så man liksom steppar upp och utvecklas hela tiden. Och ja men exakt. Och till exempel så skulle man kunna ta ett exempel som heter Alla på snö. Där är det vi som i ettan är vi med och leder de små, små barnen till att de ska prova på att göra lite olika aktiviteter på snö och vinter. Och sen i tvåan, vi är med och organiserar det mer. Vi planerar, vi vet vilka aktiviteter och sånt vi ska göra. Vi kan lära ut till ettorna. Och i trean så håller vi helt egna event. En sån stegtrappa skulle kunna vara ett bra exempel som sker. Men ni sa lite förut, naturguidning gick du. Vad var det där, Leo? Naturguidning är då, och Julia, förresten, båda går i naturguidningen. Fördjupningen som riktar sig mot fjällledarnormen och naturledarnormen. Jag tror den heter naturledarnormen, inte helt hundra. Men vilket egentligen är då en fördjupning som gör att vi åker ut på våra profildagar och på camps och så vidare. Och har samarbeten med externa företag, till exempel White Sweden. Vi har med Skansen bland annat. Och där vi får lära oss att guida helt enkelt. Och vi får lära oss väldigt mycket av det jobbet som är bakom en guidning. Från första tanke eller idé till en slutgiltig guidning, kanske 40 minuter. Det är väldigt lärorikt och väldigt roligt att pröva på det. Man kan se utvecklingen mellan våra klasskamrater när de började guida lite små guidningar på 2 minuter i ettan. Tills vi guidade på en halvtimme eller kanske framför en surpublik i Skansen. Så man ser verkligen utvecklingen. Och det här själva naturguidning, det är en inriktning man väljer i slutet av ettan för att fortsätta med den i års 2 och års 3. Och då kan man välja mellan, som sagt, naturguidning eller till exempel alpin eller klättring. Ja, tack. Vi jobbar lite så här då. Och klättring var ju kul. Nu jobbar den lite själv här. Där, exakt. Och klättring var ju kul att du sa, Julia. För det är ju en av våra specialiseringar. Och på klättring så har du specialiseringsveckor. Då du faktiskt bara klättrar och utbildar dig inom ledarskap inom klättring. Så går du från, går du med alla kurser och alla steg, så har du chans att bli både topprepsinstruktör och auktoriserad sportklätterinstruktör. Sen har vi alpint specialisering också. Ja. Och där har du har vi precis ett samarbete med Skistar som vi är väldigt glada över. Som tillsammans med Skistar och Friluftsfrämjandet så blir vi skidlärare. Och får en introduktionsutbildning, steg 1 och steg 2 som skidlärare om man följer hela fasen. Eller man har chans att bli det. Och sen i och med de här bra samarbetsavtalen vi har med då Skistar och Stockholmsbackarna som gick på vård till exempel, så har du en stark fot in i arbetslivet direkt efter klart gymnasiet. Men hur kommer det sig att vi har så himla bra, en stark fot in i arbetslivet? Det är många som säger att vi är branschnära och så. Ja. Vad gör ni som är så himla branschnära? Men som Leo sagt så var det en profil då och 3
teoretiska, alltså 4 dagar. Vilket innebär att vi gör en till dag som är APL. Vilket innebär att vi får liksom prova själva hur man är på en praktikplats. Till exempel, Leo, du har varit här på Klinikcenter. APL står då för arbetsplatsbelagt lärande. Gittrar kameran nu senare. Vilket är då att vi är på plats på en arbetsplats och lär oss direkt från arbetslivet egentligen. Så jag har till exempel varit här i Akalla på Klättercentret. Jag fick göra allt möjligt. Bland annat gå igenom säkerhetsutrustning och lära mig mer om klättring och så. Och sen så i tvåan så valde jag att inte söka APL här igen då, utan jag valde att söka på en kreatbutik där jag fortsätter kvar nu och trivs jättebra och har även fått jobberbjudande där, så att, det leder verkligen till arbetslivet. Ja. Och det firar vi lite hela tiden när man får jobb så här direkt efter gymnasiet. Man får alltså prova på lite, till exempel ni gör en framtida jobb. Till exempel, jag har praktiserat lite olika ställen, som till exempel hade jag typ samarbete med skidförbundet. Jag kunde åka på min blockopel. Blockopel innebär att man är hel vecka på sin praktikplats. Och då kunde jag åka hela vägen till Falun och vara där i en vecka och praktisera i själva skidförbundets kontor och lära mig lite mer om alpint och skidor och liksom själva det här grejen. Sen var jag även i årskurs 2 i urskoldagis. Jag fick prova lite på leka med småbarn ute i naturen. Skulle jag inte snöa, regnar eller vara lera, så behövde man vara där och hjälpa till och ta liksom ledarrollen där också. Och till slut i trean hade jag även praktik på Annie, vilket är en friluftsbutik. Det var väldigt intressant och man lärde sig mycket mer både om utrustning och lite mer på klättring, alpin och naturgang i innebär. Men tack. Ja, men visst, APL är en jättestor del av våran utbildning. Där man får knyta bra kontakter och få praktisk arbetserfarenhet. Och sen så, men förutom praktisk arbetserfarenhet så kan vi faktiskt gå något som heter MV-spåret. Vill du förklara lite snabbt vad NV-spåret är? Jag ser att... Väldigt kort beskrivet så är NV-spåret står då för naturvetenskapligt spår. Och det innebär att du läser till kurser som är kemi och fysik. Du läser även en högre mattekurs. Och det gör då att du får en grundläggande naturvetenskaplig behörighet sedan till högskolan. Och det här är då lite stressigare, lite mer arbete att lägga ner egentligen än om du går yrkesförberedande då. Du kommer läsa fler kurser och det kommer vara ett högt tempo helt enkelt. Ja. Det är väl i stora drag egentligen. Som tid kan det vara också roligt. Ja. Som att läsa, exakt det var som du sa, beskrev för nyss Leo, eller om du Julia. Det är som att läsa naturvetenskapligt eller högskoleförberedande samtidigt som man har kul i kurserna. Stämmer. Ja. Visst. Härligt. Vi får tacka för oss lite, va? Ja, ni är supergrymma. Julia, Leo, så kul att se er. Verkligen. Men ni finns kvar i chatten, eller hur? Det gör vi. Vi skulle bara vilja avsluta med att säga att ni är så välkomna som lyssnar på en prova på dag. Och den ska vi ha nu på onsdag. Klockan 3 ska vi ses på Äventyrsbanan i Älta. Och då får ni praktiskt komma och klättra höga i spana. Och grilla lite med oss. Gängen här. Ställa mer frågor. Då ses vi då. Så härligt. Anmäla sig kan man göra till mig. Eller till stockholm@realgymnasiet.se. Tack Erika. Alltså det var Erika, Leo och Julia från Klättercentret i Akalla. Härligt, härlig plats och kul att vi fick höra lite från dem. Och då finns ju
hur mycket som helst att berätta om äventyrsprogrammet. Men nu måste vi gå över till fantastiska gänget från Hund i Hundhallen i Haninge. Lena, är ni där? Jajamän! Härligt! Nu lämnar ni över. Fint! Ja, då tar vi över här. Vi från programinriktning Hund. Nu har vi flyttat ifrån hundträningshallen, så har vi flyttat ut till en av alla våra samarbetspartner, ett hunddagis, Vega Hundcenter. Och här har vi våra fyra elever som ska visa runt och berätta lite hur det kan fungera på ett hunddagis. Hunddagis är ju en av våra vanliga APL-platser, alltså arbetsplats förlagt lärande som alla elever går på. Lena Svenblad heter alltså jag som är hundlärare. Jag har en kollega som heter Kristel Kurén som inte är med oss idag. Men vi har fyra av våra elever på plats. Så jag kopplar över till Tia så ska hon berätta lite för er. Ja! Ett ögonblick. Det är klart. Perfekt. Hej, jag heter Tia och går tredje året på hundinriktningen på Realgymnasiet. Och jag står här då på ett hunddagis. Och det finns ju väldigt många olika hunddagis, men det här är då ett av dem som vi har några elever ute på praktik. Ett väldigt litet hunddagis, men väldigt hemtrevligt också. Så jag tänkte att vi ska visa runt lite och visa hur det kan se ut och ja, hur det kan funka lite. Sådär. Så har vi, här har vi en liten vacker matplats, där de som arbetar sitter och äter och pratar och arbetar och så. Sen har vi lite boxar. Och så ser vi att det hänger selar, hundarnas selar och koppel hänger i boxarna. Och så har vi en hund här inne också. Ja, vi har Puck. Tycker att det är väldigt intressant att prata med honom. Och så har vi en massa olika boxar helt enkelt. Och när det gäller boxar och indelning så här, man får ju tänka lite på vilka hundar man sätter med vilka och sådär. För det ska ju fungera, det ska vara en trygg miljö, ett dagis. Så man kan inte sätta hundar som inte går ihop eller sådär. Ofta vill man ha en lugn miljö också, vilket gör att man kanske inte alltid kan sätta hundar som busar väldigt mycket med varandra i samma box. Så kan vi gå vidare hit. Där har vi en till hund. Och sen har vi då en liten tavla här med hundar och deras olika boxar. Och även så har vi här promenadschemat, det vill säga man delar upp hundarna i olika grupper på olika personer och då ja, man får ett schema för dagen och ser vilka ska gå med vilka hundar och sådär. Kan vara lite olika från dag till dag på vissa hunddagis och vissa hunddagis har samma grupper. Men det brukar variera. Så har vi lille Malte som står här också på ett trimbord. Det är lite omskött och så. Får ni ta över och presentera vilka ni är? Jag heter Amanda och går också sista året här på hundlinjen. Ja, och jag heter Ella och går också sista året här på hundlinjen. Vad gör ni med lilla Malte idag då? Så har vi kardat ut hans ena sida för att man ska kunna se före och efterbild. Så om man flyttar sig lite grann före och så efterbild. Eller nej. Tvärtom. Ja. Fint. Ja, och vi jobbar ju mycket med säkerheten. Så det är därför jag står här och bara håller honom och belönar honom för att han ska tycka att det är kul och inte vara stressad när han står här uppe. Sen även jobbar vi också med säkerheten med verktygen. Att vi aldrig lägger dem uppåt så att de kan trampa på dem, utan vi lägger dem neråt. Så vi jobbar alltid väldigt säkert. Ja, han ser väldigt lugn och trygg ut alltså. Ja. Härligt att se. Ja. Oj, oj, nu verkar det som det kommer någon och vill hämta en hund. Ja, vi är en kund och dykt in. Och då kommer Ester att ta över. Vill du presentera dig, Ester, först? Ja, hej, jag heter Ester och jag är också tredje året här som mina klasskompisar. Jag ska lämna över en hund här. Lite exempel hur det kan se ut när hundarna går hem. Det har gått jättebra. Vi har gått på långtid. Det finns en
på dig nu. Ja, det skulle jag tro. Ja, bra. Ja, hej då. Hej då. Nu tar vi och samlar ihop oss lite grann här och så ska vi ta och ställa lite frågor, för jag är alldeles säker på att ni är väldigt nyfikna på lite frågor som de här tjejerna kan svara på om själva utbildningen och hur det fungerar och vara elev på just realgymnasiet när det gäller hundinriktningen. Så att vi kör igång med det. Så, tjejer. Bra. Jag tror att en ganska vanlig fråga är, behöver man ha en egen hund? Det verkar som man tränar mycket med hundar och så, behöver man ha hund själv för att gå? Nej. Som Malte, det är min farmors hund som jag har med mig här till hundhallen. Vi har våra profildagar, så det är absolut nödvändigt. Men om man har egen hund så får man självklart med den. Sen så har lärarna hundar som man även kan få låna i träning. Det här med erfarenheter, det behöver man kunna något om hund så där innan man startar liksom, Nej, det krävs inga erfarenheter. Det enda som krävs är att man ska ha ett intresse för hund. Men inga tidigare erfarenheter behövs. Har du däremot tidigare erfarenheter så gör det ingenting. För att lektionerna anpassas oftast väldigt bra till ens egna utveckling. Så att de som inte kan så mycket från början, de får lära sig grunderna mer och får lära sig hur man ska tänka i början. Och de som har kommit längre i sin utveckling kan få lite tips och tricks på vägen till att utvecklas och bli ännu bättre än vad de kanske redan är. Så att erfarenhetsnivån spelar ingen roll. Och om jag ställer frågan lite öppet får ni hjälpa så att svara. Kan en ramlecka se ut? För det blir man nyfiken på om man vill gå. Ja, men det kan ju faktiskt se lite olika ut beroende på vad man har till olika kurser och sådär. Men en ramlecka brukar oftast se ut som att man har tre dagar i skolan. Där man har vanliga lektioner med vanliga kurserna som svenska, engelska, idrott och sådär. Och sen har man en dag på sin AP-plats, praktik, och en dag inhallet, sin profildag helt enkelt. Ja, precis. Ja. När det gäller profildagen, är det bara praktiskt då, eller hur ser det ut? Precis, det är blandat. Oftast är det uppdelat i 50-50 ungefär, så att vi har oftast mycket praktiskt träning och praktiskt arbete på förmiddagarna. Sen är det lunch och sen är det teoretiskt arbete med uppgifter och genomgångar kanske. Men uppgifterna är ju oftast hundrelaterade relativt till livet som är fina. Så vi arbetar i stort sett bara med programmet, programfördjupning och inriktning. Så det är blandat. Ja. Det här med APL är spännande förstås. Jag förstår att det finns många olika platser att vara på. Hunddagis har vi kikat lite på. Det är en plats. Men vad finns det mer för ställen? Kan Ella berätta om något annat än hunddagis? Jag har varit på Trin nu i fyra veckor. Det är jättetrevligt. Man får lära sig massor. Och ja, man får lära sig om pälstyper och tekniker när man ska rimma. Har du varit ytterligare eller har du varit på dagis och på tre? Jag har varit på dagis också. Ja. Så det var jag i både ettan och två. Har du varit på tillställningen? Ja, jag har ju varit på en väldans massa olika praktikplatser. Jag har bland annat varit på tre olika hunddagis. Jag har varit på en hästgård med en massa hästar. Jag har varit på trim, faktiskt samma trim som Ella. Jag har även varit på 4H-gård och en djurbutik. Så att jag har varit på en väldans massa olika platser. Har du vunnit med? Ja. Amanda, har du varit? Ja, jag har varit på två olika hunddagis och en 4H-gård under blockpraktik. Blockpraktik menas ju då med att man har praktik i en längre period. Det är tre veckor. Jag har också varit på hunddagis, tre olika, och sen min senaste blockapel såg jag också på en 4H-gård. Mm. Ja.
Jag tänker om man är längre tid och man trycks väldigt bra på en APL-plats så kan det faktiskt hända att man kan få lite extra jobb. Lurar man då? Ja, jag har fått massa jobb under loven och har även nu efter studenten. Under sommaren har jag jobb. Så det är superkul. Det är bra. Om vi kikar, vi har pratat lite grann om profildagarna, att man mixar lite grann med teoretiska och praktiska uppgifter. Och vi försöker ju göra det väldigt mycket, för vi anser att man lär sig väldigt bra. Pratar man om anatomi så behöver man inte bara se på bilder, man kan se på hundarna direkt. Man kan känna och klämma var de olika kroppsdelarna sitter och man kan titta på hundars rörelse till exempel. Inom djursjukvård är det jätteviktigt att göra saker praktiskt för att man ska lära sig. Så vi tycker ju om att mixa det praktiskt och teoretiskt hela tiden. Men om vi tittar lite nu, nu går vi in i skolan snart. Vi är klara, precis. Om vi kikar lite på vad kan man göra efteråt när man har gått de här 3 åren. Kan man plugga vidare? Kan man läsa på högskola? Ja, det går att göra en massa saker efter gymnasietiden. Vi har ju chansen att välja om vi vill gå högskoleförberedande eller yrkesförberedande. Och det gör man då i, efter ettan, i, precis innan man ska börja 2:an, så väljer man individuella val. Och till 3:an också då, såklart. Och då väljer man ett individuella val beroende på vad man vill gå. Om man vill gå just yrkesförberedande eller högskoleförberedande. Och då får man ju då som sagt chans att välja lite och väljer man hur högskoleförberedande så kan man såklart arbeta precis efter gymnasiet också. Men precis efter gymnasiet så är vi färdigutbildade djurvårdare bland annat. Vi har chansen att bli djurvårdare nivå 2 också om man lägger till en DVI-kurs som är fristående från skolan. Skolan sponsrar och betalar den kursen. Vad kan man annars jobba med? Ja. Måste vi börja avrunda? Vad vill man göra som hunduryrken? Alltså det växer ju, det är extremt många nya hundägare i vårt land. Och då krävs det mer hundtjänster. Men har ni lite exempel på vad man kan tänka sig jobba med inom hund? Ja, det är ju massor. Man kan ju jobba inom alltså hundpolisförare, tullen, militär och så vidare. Sen kan ni ju som sagt jobba på hunddagis och trim. Man kan jobba som hundpsykolog och massa saker. Instruktör just ja. Vi, för det är väldigt många som behöver hjälp på traven och på kurser och sina hundar. Så allt det här är något man kan vidareutbilda sig till. Sen tänker jag på sociala tjänster där börjar det bli allt mer. Inom äldrevården och som skolhundar, besökshundar, assistanshundar. Och den biten växer väldigt fort också. Sen har ju våra hundar som fantastiskt bra nos. Så där är ju en bransch som växer väldigt mycket. Man använder ju hundars luktsinne till att nu har man börjat, de ska leta efter corona. Förutom då allt det här andra som har funnits länge med vapen och ammunition, droger och allt sånt. Teknik och läktare, evenemang och sånt. Så det är ju allt fler som jobbar med på det sättet. Spännande. Ja. Jag tror faktiskt att vi har tagit den tid vi hade på oss. Vi hade gärna pratat mer. Vi vill avsluta med att säga att för den som är nyfiken så kommer det finnas ett event nu på torsdag. Det kommer vara i Träningsparken i Liljeholmen. Och vi hittar dit lätt från tunnelbanan när man kliver ut så ser man de här röda rektanglarna kan man säga. Som är som en skulptur som syns jättetydligt. Där har vi samlingen. Men det är föranmälan. I och med att det är corona så kan inte alla bara dyka upp utan det är föranmälan. Och då går man in på Realgymnasiets hemsida och går in på Stockholm där. Och där finns det som hittar in. Evenemanget håller på mellan 16:30 och 18:00. Yes. Så hoppas att ni är nyfikna och komma dit så ska vi visa upp lite mer av oss. Ja. Det går också jättebra att ställa frågor nu efter. Vi finns kvar så det är bara att ställa frågor. Ja. Ska vi tacka för oss? Ja. Tack så mycket. Hej då. Tack så mycket Lena och fantastiska eleverna. Mysigt att se hur ni har det med hundarna där. Och ni har ju som sagt prova på dag på torsdag sa du va? Det kommer vara jättekul. Om vi hoppas på fint väder. Blir det inte fint väder så kommer vi flytta det inomhus och då får ni god tid på er.
med den informationen. Nu ska vi gå vidare till nästa naturbruksinriktning som vi har, eller fördjupning. Och det är hästhållning ridning med Therese. Therese, är du redo? Therese? Så, hej! Hör du mig? Härligt! Hej! Men vi ser inte det. Ser inte mig? Den är på som den ska. Jag provar igen. Nu så. Nu, ja. Fin där igen. Ja, säkerheten först. Vi är i stallet. Och nu ska ni få träffa Melinda som går våran årskurs 3 här på Realgymnasiet. Och hon håller just nu på och sköter och tar hand om hästen Kaos. Med oss ska vi ha Melinda också. Nej, jag skojar bara. Kattis ska vi ha som finns med oss på länk. Kattis svarar på frågorna i chatten och där ser vi Kattis också. Jag tänker att vi ska förklara lite grann hur en dag, en vecka här på Realgymnasiet kan se ut. Och det är väl egentligen ni tjejer som kommer få berätta det mesta. Så jag tänker lite grann, Melinda, vi befinner oss ju faktiskt på din APL-plats. Vill du berätta lite grann hur en dag på APL, och APL betyder alltså arbetsplatsförlagt lärande. Vill du berätta lite för oss hur en dag på APL-platsen kan se ut? På just min APL-plats så är jag med hästarna och så är ju min handledare sadelutprovare. Så jag får åka med och prova ut lite sadlar ibland. Och sen åka med lite dressyrträningar. Ja. Så man får göra lite allt möjligt beroende på vart man är. Men det är ju allt från stallskötsel till trav och träningar. Therese, vi hör lite dåligt. Skulle hon kunna komma närmare mikrofonen? Jag tror vi har ju snäckor på oss, så jag hoppas att vi hörs. Du kanske bara får vrida om din snäcka lite grann. Katti, skulle du vilja berätta hur en APL-dag kan se ut på din APL-plats? Ja, självklart. Eller hör man mig? Vi hör dig bra. Det var bra. Ja, en dag på min APL-plats, då är jag här. Där jag sitter just nu och då tar jag hand om, jag är på ett inåtgårdensstall kan jag ju säga, och då är det då privathästar som jag tar hand om och med in- och utsläpp och ja, får fodringar och lite sånt där annorlunda. Så här, ja. Grattis! Ja. Kan du stänga av och sätta på kameran igen? Ja. Ja. Jag ser, för du har fryst. Jag så vi får se lite. Ja, kan du visa runt lite? Ja. Jag sitter här just nu på en fyrhjuling. Vi har ju tagit terränghjulingskörkort som vi gjorde. Så då har jag ju tillåtelse att köra. Jättesmidigt. Så här, ja. På min APL. Jag vet inte hur man ser så bra. Men lite hästar på stallet. Och sådär. Så ser det ut här. Det var skönt att det var bra väder så man kunde sitta ute i alla fall. Så man var inne. Vad gjorde du i din APL förra året? Förra året så var jag i hovstallet inne i Stockholm och hade APL. Och ja, det var mycket med körning och sånt där. Och sen så innan det så var jag även i tävlingsstall hos Helena Persson, hoppryttaren. Så det var också där, det var nog den roligaste APL-platsen den första året där hos Helena. Då fick man verkligen vara med och liksom se hur det går till i ett riktigt tävlingsstall. Så det var riktigt roligt. Så du har fått se lite olika delar från bladden, ja. Ja, verkligen. Ja. Från tävlingsverksamhet till körning till inackorderingsstall. Så det är ju jättekul verkligen. Det är en salig blandning. Ja. Hörrni, vi har ju någonting som vi kallar för profildagar. Det är helt enkelt de dagarna som eleverna har sin hästundervisning på skolan. Och jag tänker, Melinda, vill du berätta om hur en APL-dag kan se ut? Förlåt, profildag kan se ut. På Solna, som jag är på, så har vi samling först i vårt lilla klassrum. Och sen har vi ridning. Så då delar vi ut hästar, sen gör vi ordning hästarna. Och så rider vi. Och efter ridningen så har vi lunch. Och efter lunchen har vi lite stalltjänst.
Sekretärtjänsten har vi teoriplats som antingen är i klassrummet och är teoretiskt eller är praktiskt nere hos hästarna. Och vad har ni fått lära er under de här tre åren då, Kattis? Oj, jag bara det är allt. Allt som känner hästar. Eller alltså, vad kommer du ta med dig mest? Alltså det är nog mest det här med foder. Om hur viktigt det är. Det är väldigt liksom, det känner jag att jag hade för lite kunskaper innan jag gick på Real. Så det kände jag verkligen var jättenyttigt. Och allt det här med olika skador, om vad symptomen för skadorna var. Så det tyckte jag också var väldigt liksom nyttigt att liksom verkligen få lära sig mer. Och sen så utveckla ridningen. Var ju också superkul att få möjlighet att göra det. Och testa och rida olika hästar. Och olika grenar, bland annat terräng, hoppning, dressyr, allt. Och sen så hade vi körning även i ettan. Så det var ju också verkligen testa på allt. Ja. Melinda, vad kommer du ta med dig? Det är väl lite samma det där med foder, alla skador och vad man ska tänka på med olika bandage. Men speciellt fodret så att man vet hur viktigt det är att hästarna får i sig rätt grejer. Så att de inte får brist av någonting. Mm. Tessan, kan du också starta om kameran så snäll? Jag provar. Så där, ses vi bättre? Ja, så mycket bättre. Ja, härligt. Det är inget kul om det laggar för mycket. Ja, vad tänkte jag på nu då? Vad skulle ni vilja skicka med? Vi börjar med dig då, Melinda. Vad skulle du vilja skicka med som någon annan här har gjort innan? Till lite nervösa eventuella blivande realelever. Vad hade du önskat att du visste innan du började på real? Alltså hur mycket man får liksom vara med och göra. Alltså allting från att ta del av olika liksom arbetsplatser med APL och så. Till liksom all kunskap man får med sig från våra profildagar. Och att man faktiskt får blanda skolarbetet med någonting man faktiskt brinner för. Tycker jag är väldigt skönt. Vad skulle du, Kattis, vilja skicka med eventuellt blivande realelever? Gud, jag var allt. Nej, men alltså att välja en hästlinje eller att välja en linje som man verkligen tycker är kul. Alltså det är verkligen, känner jag, har varit sån stor liksom betydelse för mig att känna ändå att, för linjen är ju fortfarande, man kan ju välja högskoleförberedande även fast man går en yrkeslinje. Alltså det är ju, man kan kombinera så mycket och det är det som är så himla härligt med det här, att jag inte känner att jag måste bli just någonting inom hästvärlden, utan jag kan egentligen plugga till vad jag vill efter det här, men fortfarande ha haft de här tre åren som ett jättelärorikt år, eller år, massa år, men inte ett år. Men ja, det är verkligen liksom det som jag känner att man måste liksom ta med sig när man verkligen söker till det här, att det är liksom, du kommer ha så himla kul i tre år. Var redo på det. Och det tror jag kanske någonting som alla ni vårdnadshavare tycker är lite extra skönt, att man faktiskt kan läsa häst på gymnasiet och göra precis vad man vill efteråt. Man kan fortsätta studera eller fortsätta jobba med häst eller precis vad man vill. Jag tror att det är en det är en trygghet, tror jag, för alla er, både elever och vårdnadshavare. Melinda, vad ska du göra nu efter studenten? Jag vet att du berättade för mig här lite tidigare idag. Jag har ju sökt till hippologen, vilket man får behörighet till. Vad innebär hippologen? Ja, det är väl egentligen grunden när man jobbar med hästar. Det är väl en grundutbildning. Det är allt möjligt, vad jag förstår. Ja. Det är ju Sveriges enda högskoleutbildning inom häst. Där man får inrikta sig på bland annat ridlärare om man vill bli det. Vi hoppas att skicka med dig lite lycka till sen till antagningsprovet. Kattis, studenten. Oj. Vänta, jag sa det, förlåt. Är du sugen på att jobba med häst efter studenten, eller vad har du funderat på att du ska göra? Alltså,
Ja, jag har redan, eller jag ska jobba här på min Opel. Så att, det är där jag kommer att göra efter studenten. Speciellt just nu har jag ju då att jag ska jobba under sommaren, men och så lite under hösten. Men under hösten tänker jag då fundera på om jag skulle börja plugga lite, antingen då hippologen som Melinda sa där, men annars så har jag också tänkt på svensk ridlärare. Men, så jag har lite, ja det är lite blandat just nu, men jag vet i alla fall direkt efter studenten så ska jag hit i alla fall. Ja, roligt. Hörrni, man får ju en del diplomeringar här på Realgymnasiet på hästinriktningen. Vad har ni gjort för olika diplomeringar? Du nämnde terrängkörningen bland annat, det är ett körkort. Vad har ni gjort med? Kompetens har vi gjort nu i trean. Vi får basutbildning. Ridsportförbundets basutbildning, det är en ledarskapsutbildning. Måste man ha innan man söker sig till ridlärarutbildningarna? Första hjälpen. Ja. Precis, så har vi då möjligheten att göra hästskötarexamen. Mm. Det ska vi göra inom några veckor här. Ja, det är ju ni gäller det. Ja. Lite som ni hör så har man ju lite olika valmöjligheter när man går på Real. Och vårt syfte med utbildningen är att eleverna ska bli anställningsbara. De ska känna sig trygga inom yrket, de som vill jobba med häst. Våra elever har varit ganska eftertraktade. Vi har elever som både jobbar inom hos polisen och som har jobbat hos Peder och Lisen på Grevlunda. Så att, vi upplever att våra elever som går här på skolan är anställningsbara och färdiga för yrket om de skulle vilja jobba med häst. Och vi försöker varva våra teorilektioner med så mycket praktik som möjligt. Jag tror att jag lämnar över till dig Attis och säger hälsa till alla besökare att vi finns i chatten om ni undrar någonting. Hej då! Tack så mycket Kattis och Melle, kul att se er. Vilken härlig miljö ni får växa upp och ha skola i. Det är helt fantastiskt tycker jag att vi kan vara såna här utbildningar nu för tiden. Vi ska gå vidare till nästa program och då ska du bara dubbelkolla ja. Det är Promaster fordon som kör från Vårby gårds mekonomen Vårby allé. Hallå fordon! Hallå! Hej allihopa! Här kör vi. Nu har du. Hej igen! Hallå, välkommen till Promaster i Vårby här. Och eleverna ska få gå och ta en runda här. Och ni kommer se hur det ser ut. Och ettorna har vi med oss som berättar, snart året är ute. Så de berättar hur de upplevt sin första år här på Promaster och berättar hur många dagar de är här och vad de får göra. Ni får prata här med treorna först. Jag heter Alexander, går i trean. Jag heter Johannes, jag går också i trean. Jag heter Moa, jag går i tvåan. Och vi ska ta er på en rundvandring då. Mm. Så här ser våran verkstad ut som vi börjar på i ettan då, innan vi går ut på extern praktik. Och som vi ser så har vi många lyftar. Och ja, det är en helt vanlig verkstad då. Så det är vanliga kundbilar som kommer in hit. Det är en vanlig mekonomenverkstad i Vårby. Och här har vi då två ettor. Vad heter ni? Viktor. Frida. Och vad gör ni då? Strål på att balansera ett nytt däck. Hur går det då? Det får vi se. Men jag hoppas det går bra. Ja. Varför ska man balansera däcken då? Varför ska man balansera däcken? Balans i
Mindre vibration. Ja. Och hur har det varit då första året då? På Promaster? Det är riktigt kul. Ja, man lär sig ganska mycket liksom på första året. Det är, ja. Vad tycker du då? Jo, men jag tycker det har varit väldigt bra år. Alltså man lär sig ganska mycket och väldigt snabbt. När man jobbar så här mycket i verkstaden som vi får göra redan första året. Vad gör ni på verkstaden då? Så vi jobbar ju på kundbilar så vi får göra allt möjligt. Allt från bara byta däck till servicear. Som några polare på med nu och bygga eller byta motor en bil. Så det är möjligt. Kul. Och så ska vi visa däckhotell vi har här på verkstaden. Så vi kommer att byta alla däck på sommar och vintertid. Så byts de ut här. Vi har bara 8 lyfter. 8 lyfter har vi. En fyrpelare som man kan göra hjulinställningar på. Och här var då den bilen de pratade om som de gör ett motorbyte på. Då. Så de börjar med det precis. Och så ska vi gå till svetsrummet. Då. Där får vi lära oss att svetsa. Vi går en liten kurs. Så här inne får vi svetsa. Ett litet rum. Och Moa, du som har gått svetskursen då. Hur tycker du det var? Ja, det var lärorikt. Ja, gick det bra då? Ja. Vad gör man på svetskursen då? Man svetsar. Ja. Men det är, man får olika svetsa så här, olika tjocklek på metall och sen liksom grunderna som man behöver. Ja. Man använder ju svetsning när man både fixar avgassystem och sånt på lite äldre bilar. Och sen ifall man har sönder något eller behöver göra något verktyg. Sen ska vi gå till våra sal vi har här i verkstaden och vårt lilla verkstadsrum. Så här har vi ett verkstadsrum. Och innanför det har vi vår sal där vi har teori också. Så kan vi ha teori samtidigt som vi har praktik där ute. Och vi har även en matsal här borta. Där vi får caterad mat hit faktiskt. Och det var verkstaden då. Och som sagt, jag har gått här ett halvår. Sen fick jag gå ut på extern praktik, så man får gå ut på vanlig extern praktik efter man har varit på Mekonomen Vårby här då. I, vad är det, ett år. Första året går man här. Ja. Yes. Första året går man här i på Promeister. 2 till 3 dagar i veckan. Och arbetar med kundbilar direkt. Så att de får känna på liksom från början hur det känns att jobba med på riktigt. Som vi alltid sagt. Så det är jättekul. Och när de går i 2:an. Och 3:an går de på externa verkstäder. Och där är det 3 dagar. I 2:an går man. 3 dagar i veckan. I 2:an på praktik då. APL. Och 4 dagar i veckan. I 3:an då. Går man på APL. Så man får liksom jobba på riktigt. Så när man har ett jobb efteråt. Så känner man inte sig. Borta eller långt borta från det här. Då har man känt på det mesta. Som ni såg kanske lite tidigare. Elever har redan börjat byta motorer i 1:an. Så det är inget nytt för eleverna. Så det är jättekul att de får känna på riktigt. Och samtidigt roligt. Yes. Sen har vi även jobbgaranti efter vi har jobbat färdigt också. Så man kan söka inom ekonomenverkstäder. Eller ekonomengruppen. Ja. Yes, inom Mekanomen grupp. Det är Meka, Speedy och Mekanomen då som tillhör den gruppen. Och bara för att man går på Mekanomenverkstad så betyder det inte att man behöver praktisera på Mekanomenverkstäder senare i 2:an och 3:an. Jag praktiserar på BMW och Johannes praktiserar på Toyota. Och vi har redan en elev idag som går på Tesla.
Och några ska börja på Volkswagen. Så det är inte alltid mekanom. Men vi satsar på mekanomen eftersom vi har samarbete. Där de utbildar oss med deras erfarenhet. Så vill de gärna att vi samarbetar. Men det är inte alltid det går att man får en plats på mekanomen. Så man får gå ut ur ramen ibland. Yes. Och för att underlätta till anställning så får vi körkortsbidrag nu. Och det vet du mer om, Peter. Då får vi risk ettan, risk tvåan och sen får vi tre körlektioner. Ja. Ja. Sen har vi AC-kurs och hybridbilskurs. Ja, högspänningskurs inom Bromeister. Så AC och hybrid får man här genom mekanomen då. Det är en bra framsteg kan jag säga. Det är inte många som får det. Och det ger jättestor möjlighet till arbete efteråt. Där verkstaden behöver sådana som har de utbildningarna som de får här på Bromeister och Realgymnasiet. Så det är jättekul. Ja. Något mer? Någon som har frågor så kan ni ställa frågan. Som sagt, som Matti säger, så svarar vi på. Ni har sett runt här. Kundmottagning kan man också testa på redan på ettan. Så om man känner för att kanske öppna eget i framtiden. Så kanske någonting för er också. Så det ingår i utbildningen där man får stå ibland på och ta emot kunder. På kundmottagningen här på mekanomen sen på ettan. Känner hur det är och hur man gör. Så kanske man öppnar eget i framtiden, då har man lite koll. Och kan man ta hand om kunderna. Och sen har vi givetvis inte bara på verkstaden, utan vi gör roliga saker i klassen också. Vi har nämligen varit på, eller vi var på STCC. Sen var vi året innan mig var på elbilsmässan och så var de på drag racing och sen så vad var det mer? Ja, vi var på Scania också och kollade på bakaxlar och växellådor. Så lite annat får vi också göra roligt tillsammans, så det är alltid kul. Det är viktigt att man har roligt. Och stor intresse behövs för att komma in. Det är en lärningslinje som sagt. Det är 50% APL. I den här linjen så är det mycket att jobba än vad man är i skolan. Så att intresset behövs när man kommer hit till den här linjen. Så det är jätteviktigt. Yes. Nämnde ni Bilmuseet och STCC? Jag hörde inte. Ja, STCC men inte Bilmuseet. Ja, Bilmuseet är också grymt. Ja, Bilmuseet också. Yes. Men utöver det så får ni ju mecka med bilar hela dagarna, så det är väl det ni vill göra egentligen. Yes. När vi är ute på de externa praktikplatserna, eller APL-platserna, så får vi också personliga handledare som tar hand om oss. Och hjälpt oss där eftersom vi då flyttas ut från utbildningsverkstaden. Så man blir inte bortglömt när man kommer ut härifrån. Så man personlig handledare på plats som tar hand om eleven. Och det är han vi samarbetar med också, där vi kan utveckla eleven och se hur mycket han kan som utförs självständigt och med handledning. Och de flesta eleverna har redan jobb efter gymnasiet och grabbarna här och tjejerna har redan jobb idag innan ens de har gått ut gymnasiet. Vi kan se ettorna har börjat också, gått ut lite grann ur mekanomen och har redan fått sommarjobb idag. Så att de är på tårna och det är kul. Det är bara tack vare att man får jobba på riktigt med riktiga kundbilar redan nu. Man känner inte sig vilse när man kommer ut. Så det är därför det är bekvämt för eleverna när de kommer ut. Inte som att de har stått på en verkstad i skollokalen där de har fått göra om och göra samma sak. Och kommit ut och sett
annorlunda saker där ute. Det blir jättekul för eleverna och det blir lätt för eleverna när de kommer ut. Så det är en kul linje, jätterolig linje och stort intresse behövs för att kunna klara den här linjen. Yes, det var det för oss. Och är det några frågor så är det bara att ställa. Och vi finns här för er. Härligt Bashar, tack Moa, Alex och Johannes. Ni är så grymma. Fordon har inga aktiviteter kvar. Men som vi har nämnt så har äventyr, natur och äventyr, hund, stylist och sällskapsdjur och djursjukvård event nu på onsdag och torsdag som ni kan anmäla er till. Sen är det ett program kvar, en programinriktning kvar nu och det är hotell, Nordic Choice Hotels från Globen. Hallå där! Ska vi börja? Ja, vi ska börja. Hej! Det är vi som hotell här igen då. Vi tänkte berätta lite om programmet och varför vi tycker om att vara här. Visa runt lite här på lite glow hur det ser ut där vi är i ettan och tvåan. Yes. Ska vi ta en tur? Vi tar en liten tur. Mm. Vi tar en liten tur. Ja, jag hänger med tjejerna här. Skriv gärna frågor i chatten om ni har. Ja. Ja. Det här är vår fina bar. Där vi har lite elever just nu. Tre stycken. Hej. Som har en servering. Vänta, vi kan prata med dem. Hej. Hej. Välkomna till baren. Ja, vad gör ni här i baren? Just nu, vad vi gör nu eller ja, generellt? Just nu har vi övat på hela tiden. Åh, visa! Nu har vi gjort lite drinkar. Och vad är det för drinkar? Det här är en alkoholfri äppelmojito. Mm. Och det här är en jordgubbsödrink. Det är inte bara jordgubbsödrink. Är det roligt att stå här? Och det är jättekul. Ja, det är jag får prova på. Och nu när jag i alla fall har fyllt 18, då är det roligare att få använda alkohol. Ja. Jag får bara göra alkoholfria. Ja, som jag fattar. Ja. Jättekul. Ja. Tack. Hur är det att gå den här utbildningen? Ja, det är jättekul. Alltså det är verkligen jätteroligt. Det är så mycket, du får prova på så himla mycket olika grejer hela tiden och du liksom växer som människa. Ja. Ja. Men det här är ju en lärlingsutbildning. Vad är det för någonting? Alltså det innebär ju liksom att man är ute på praktik mer än 50% av hela liksom lärarutbildningen. Ja, i utbildningen då. Så i ettan är vi redan ute 2 dagar i veckan. I tvåan är vi ute 3 dagar i veckan. Och sen nu trean som jag och Hanna går i. Vi är faktiskt ute 4 dagar i veckan. Så det är absolut jättekul att vara ute i drift. Få lära sig på riktigt då. Vara med och träffa gäster, människor. Jobba liksom med kollegor på hotellen och sådär. Vara med om olika situationer alltså hela tiden. Liksom behöva lösa, komma på lösningar där och då. Och inte bara teoretiskt att det här kan hända. Utan det händer nu. Och ingenting är ju på låtsas heller. Utan det händer ju på riktigt. Så det är väldigt, det är bra. Det är lärorikt för oss alla. Och vi växer väldigt mycket också som människor privat. Alltså, olika situationer som kan ske. Ja. Både positiva och mindre positiva. Ja, men absolut. Personutvecklingen tycker jag verkligen har varit så här. Wow, för jag minns liksom när jag kom in i ettan, blir liksom från nian, kommer in i gymnasiet, bara, shit, vad är det här för någonting? Men jag var ju så spänd och liksom taggad på vad det här var för någonting, så jag bara okej, men vi kör. Alla är nya, så alltså det löser sig. Och nu när vi är i trean, jag tror aldrig jag varit så bekväm i en klass, om jag ska vara så ärlig. Jag känner nästan, ni kan väl instämma på det va? Ja, men det är så skönt för det är ju en viss typ av människor som söker till den här utbildningen. Mm. Det är ju väldigt sociala och öppna människor och man möter väldigt mycket människor på hotellen. Alltså du skapar ju liksom kontakter redan
som 16, 17 och 18 åringar. Ja, exakt. Så det är jättehärligt. Ja, verkligen. Ska vi fortsätta visa runt här i lobbyn? Yes. Vart är vi någonstans? Vilket hotell är det här? Quality Hotel Globe är vi på. Där är vi ettan och tvåan innan vi sen i trean då går ut på olika hotell som ni. Ja. Så du är ju här nu? Jag är här nu. Vilken avdelning är du på? Jag är just nu på konferens och det är ju tyvärr inte jättemycket att göra nu i coronatider. Men vi får lära oss lite hur systemet funkar, hur man gör bokningar. Och vi håller väl just nu på med lite teoretiska övningar. Men innan corona kom så var det ju riktiga konferenser. Då fick man lära sig allt vad det innebär. Vilka, det här är ju då utbildningshotellet och här är ni första och andra året. Vilka hotellkurser är det ni läser här? Ja, det är väl liksom grundavdelningar då. Vi börjar till exempel med konferenskursen. Får lära oss vad det är för någonting, hur det funkar, vad ett event är för någonting, vilka grupper som kommer och bokar. Allt ifrån affärsresande till ett företag som bara vill ha ett årligt möte. Sen har vi frukosten. Vi får vara med i frukosten, vara frukostvärdinnor, vara med och fylla på buffén, plocka disk från borden, se till att gästerna är med och förstår vad är det mer vi får göra. Vi får vara i housekeeping. Mm. Vi får lite mer förståelse på hur ett hotell liksom funkar i sig och inte bara skalet utanpå. Vi får se liksom hur rummen ser ut, kategorierna där, vara med och städa. Men visst får ni vara i receptionen också? Ja, i vårt andra år så får vi även vara i receptionen. Och då får vi ju lära oss allt som kan ha med det att göra. Vi får checka in gäster, vi får checka ut gäster. Vi kan ibland göra bokningar till olika gäster. Vi svarar i telefon dagligen. Och man är ju liksom, vad säger man, datorn till hela hotellet. Man har ju koll på liksom vad som händer, vilka konferenser, vilka gäster som bor, hur många de är, allt. Det är en väldigt rolig avdelning, men också en, jag skulle säga, det är väldigt stort ansvar och det är en väldigt viktig avdelning också. Det är, ja, det är givande. Alltså det ger, hela utbildningen ger väldigt mycket. Det är liksom som stor utveckling i princip. För vi jobbar väldigt mycket med service och bemötande. Man läser bland annat som teori, men sen så är det ju som sagt i verkligheten eftersom vi möter riktiga gäster. Och det kommer man ju ha nytta av i vad man än gör. Alltså i vilket jobb du än vill söka sen efter gymnasiet så är ju det den bästa grunden du kan ha i princip. Liksom kunna samarbeta med andra som man gör väldigt mycket här och sådär. Ja, verkligen. Den kursen är ju väldigt eftertraktad i många liksom arbetspositioner. Och jag vet, om vi pratar tillbaka till receptionen där, vi får ju liksom möjligheten och chansen att lära liksom deras datasystem, hur deras bokningssystem fungerar. Och det är därför att samarbetet med Nordic Choice är så bra. För de använder samma datasystem på alla deras hotell, inklusive de fristående hotellen. Till exempel som jag är på nu, jag är på hotell at 6. Det är ett fristående hotell som ingår i Nordic Choice and Resorts. Men de använder fortfarande sig av liksom samma datasystem som alla andra hotell i Nordic Choice använder. Och det kan väl också du tycka är skönt, som också har stått i receptionen. Att inte behöva liksom lära om ett helt nytt system för att kunna checka in liksom gäster. Det är en väldigt stor bekvämlighet att komma till ett hotell inom just Nordic Choice och känna att jo, men jag kan systemet. Visst, det kanske är lite skillnader, men man kan ändå grunden. Mm. Och det är ändå som en trygghetskänsla hos en själv, att man har lärt sig hela systemet och så här, man kan grunden och så behöver man inte börja om från noll. Det är väldigt skönt. Exakt, och sen är ju Nordic Choice, alltså som koncern, de är ju väldigt öppna med oss att vi är här och vill gärna hjälpa till och de tycker kul att vi är här och lär ut och sådär. Så det blir liksom en gemenskap på hotellen med de som arbetar också. Och så blir det en väldigt nära relation i klassen, upplever jag. Alltså det är ju, eftersom vi är på samma hotell i ettan, tvåan, så bygger man liksom en nära relation med dem också. Ja, verkligen. Och liksom, i och med att vi är ute så mycket så gör ju det att vi lär oss väldigt mycket. Och det är väldigt uppskattat, vet jag, av hotellen. Ja. Att
ja, men de uppskattar att vi kan så mycket redan. Jag minns när jag kom till Six i början. De var typ fascinerade över att jag kunde liksom nästan alla kockkommandon på datorn. För att jag liksom hade fått chans att öva på det här på Globen. Vilket är jättehärligt tycker jag. Och i och med att vi är mycket ute så har vi också den här garantin. Jobbgarantin efter. Vilket jag också tycker är jätteskönt. Nu har ju vår jobbgaranti blivit flyttad ett år efter. I och med pandemin och allting sådär. Men det är ju redan flera i vår klass som har extra anställning ute på hotell. Du till exempel, du har på Friends, ja. Hanna. Mm. Jag själv, jag har på Karen Amarante inne vid Kungsholmen. Så jag tycker ändå du flyttar på med liksom jobbanställningar efteråt. Mm. Och det är stort eftertraktat också. Verkligen. Det som är så bra med vår utbildning är ju också att det är inte bara att vi har en 6 månaders arbetsgaranti när vi har godkända betyg efter examen. Det är också att vi kan välja om vi vill fortsätta läsa vidare på högskola. För att vi får högskolebehörighet i 3 år också. Så det är liksom bästa av båda världar. Mm. Verkligen. Ja. Vi kan röra oss lite hitåt. Mm. Jag tänker att man tänker så här, Lian och Hanna, ni som är ute på ett annat hotell nu i årskurs 3. Mm. Har ni något tips till Elin om som ska välja hotell eller som ska önska hotell nu till 3an? För du ska ju lämna det här trygga moderhotellet och komma ut. Och jag vet att ni tyckte det var läskigt i 3an. Första månaden så där var det väldigt nytt. Men nu tycker ju ni att det är det bästa som har hänt egentligen. Ni tycker att det är superroligt. Vad har ni något tips på antingen hotell eller lite råd längs vägen tänker jag? Jag skulle nog säga att vara väldigt öppensinnig. Mm. Att liksom, ja du kanske ska vara i receptionen men ändå vara öppen, vara nyfiken. Ta reda på så mycket om hotellet som möjligt, lära känna de flesta kollegor. För då blir det också en större trygghet om du känner de flesta och... Ja, men, var öppen och liksom, känn inte att okej, jag är bara i receptionen, nu ska jag bara vara här. Utan liksom, kolla om de har en bar, vad händer där? Har de en konferens, håll koll på den. Det är bra att ha koll på hela huset. Liksom. Mm. Nej, men jag kan verkligen hålla med Hanna. För att, som jag sa innan, jag är på 1-6. Jag utgår ju från receptionen där. Men jag tycker väl verkligen att man ska vara sig själv. Gå in i den inställningen att man liksom vill lära sig. Och det är jättebra att ha kunskap liksom runt i huset, vilka avdelningar finns. Var öppen för att testa, fråga. Nu vet jag att de senaste veckorna har jag varit och cross-trainat, kallar de det för. Och då är man ute på olika avdelningar för att liksom lära känna huset i sig. Vilka avdelningar som finns, vad liksom en restaurang innebär på det här hotellet. Det kan ju inte liksom, det behöver inte vara samma som här på Globen. Jag tycker absolut, var öppen för att lära, fråga mycket och vara dig själv. Så kommer du komma jättelångt på det. Verkligen. Och sen om man tänker just specifika hotell, alltså det beror ju helt på hur man är som människa och vad man lockas till. Jag är just nu på Quality Hotel Friends och där stortrivs jag. Jag är en i liksom gänget, jag har jättekul, det känns typ inte som att jag är på min APL för att jag har så kul. Mm. Och, men alla är väldigt men glada, välkomna och öppna. Så det är just det, och det är väldigt lekfull hotell också. Och det är även i koppling med en stor arena, så det blir ju evenemang när pandemin liksom är över. Och det är ett hotell som passar mig väldigt bra. För jag gillar när det händer mycket i evenemang. Det är glada människor. Och ja, det är verkligen ett hotell som passar mig. Mm. Sen tycker jag personligen att Essex passar dig väldigt bra. Så som du är som person. Och liksom så det handlar nog mest om hur man är som person. Och vad man själv känner sig trygg och tycker är kul. Ja men absolut. Som Hanna då sa, gemenskapen. Alltså det är verkligen någonting jag är tacksam över på alla hotell jag varit på. Jag känner liksom att jag blivit otroligt, alltså otroligt välmött på alla hotell. Och jag känner, det kan väl ni också säga, även du här på Globe. Men jag tycker också att man ska kolla liksom, men blicka framåt, vad är det man vill med den här utbildningen? Vill man jobba inom hotell eller vill man bli typ flygvärdinna? Mm. Eller någonting annat i livsnäringen? Om man är osäker då, kan man få hjälp? Ja, absolut. Vilka är det som hjälper då?
jag tycker absolut att jag har fått hjälp av min profilär då, dig Kajsa. Och Anette också va? Ja, samma sak med handledarna ute på hotellet. Anette som jag har här på Globe. Men också mina andra handledare som jag har haft på Amaranten och ett Six nu också. Väldigt stöttande, se till liksom att man trivs och har det bra. De känner den ju verkligen. Ja, men de känner mer än vad man liksom mer än vad man tror. Mm. Ja, verkligen. Det tycker jag ändå är jätteskönt. Ja. Att man har den liksom tryggheten. Ja. Känner du dig trygg för trean? Jag känner mig med dina val. Vad ska du önska för har du bestämt dig? Jag har ju önskat ett Six där Lian är just nu. Och sen har jag även önskat Yasuragi som är spat ute i Nacka. Ja. För liksom få lite olika perspektiv. Och sen har jag även önskat Nordic Sea där man kan göra sin barteknik. I isbaren förhoppningsvis. Så man får liksom testa på massa olika. Men jag känner mig väldigt trygg. Alltså jag känner att man får väldigt bra grundkunskap här från Globen. Framförallt och med våra lärare. Yrkeslärare. Och vår handledare. Så det känns väldigt bra. Och det vet jag att hela min klass också tycker. Ja, alltså det är jätteuppskattat liksom att vi har fått testa på alla avdelningar här på Globen. För då kan man, det är jätteskönt att säga när man är ute på hotellen nu i trean. Ja, men jag har redan varit i housekeeping, jag vet på att ungefär hur det ser till. Sen kanske inte alla hotell har samma rutin, men det är i alla fall en grund. Det är en enorm trygghet, för att om man är, jag är väldigt tillbakadragen och liksom blyg och svårt i början att ta plats och liksom visa den spralliga, glada person som jag egentligen är. Och därför är det så en enorm trygghet att komma till ett nytt ställe men ändå kunna grunderna och liksom kunna ändå 50% ungefär. Det är väldigt skönt. Jag är också bara som sagt efter gymnasiet i och med att vi kommer ha jobb. Alltså man liksom har en plan på något sätt att man vet att jag kommer ha det här jobbet i 6 månader. Då kan man försöka lista ut vad man vill om man inte vet just nu. Att det liksom inte bara att du tar ut studenten och är arbetslös och inte vet vad du ska göra med livet. Liksom, för att du har en någorlunda plan och så kanske du hittar rätt därefter. Och kan verkligen. Och det är jättebra om man som sagt redan i kanske årskurs 2, årskurs 3 känner så här, men det här vill jag jobba med i framtiden. Det här tycker jag verkar kul. Det är, men som sagt, jag är på Quality Hotel Friends. Jag älskar allt som har med evenemang att göra. Stora arenor, det händer saker. Så just Quality Hotel Friends tror jag är en jättebra arbetsplats för mig. Ja, men jag håller verkligen med tillbaka till Lexix och där jag är. Liksom flera supervisors och även min handlare, de har ju liksom pluggat vidare i någonting som heter hotel management. Och det har ju verkligen fått mig att bli inspirerad att plugga vidare eftersom jag vet liksom var jag vill komma. Jag har mål inom branschen, jag vill komma in i branschen, jag vill jobba utomlands. Och det är också ett av anledningarna varför jag liksom drog mig till Atsix och liksom fick den här platsen. För att jag vet att jag vill förbättra min engelska. Jag vill liksom förbättra hela service, servicetänkandet kring gäster. Hur tar man hand om gäster ute? Vad finns det för olika avdelningar där man kan serva och sådär. Så jag tycker absolut. Det har jättemycket på praktikplatserna. Verkligen. Ska vi tacka för oss? Ja. Och gör jag så här. Vi tycker det är jättekul att ni är här och tittar och lyssnar. Och vi vill såklart jättegärna att ni skriver frågor i chatten. Och säg till ifall det är någonting som ni undrar över eller om ni vill komma hit och titta på hotellet så kan vi göra det lite en och en just nu i coronatider. Får ni jättegärna mejla till skolan. I så fall. Men vi tackar så jättemycket för oss och kul att ni var med. Tack Kajsa! Elin, Lian och Hanna också. Tack så jättemycket och kul att höra. Och fantastisk utbildning och supersamarbete som vi har också. Som många av våra samarbeten är. Och det var sista programmet, eller programfördjupningen som vi tittade in oss. Och det är inte mycket mer kvar för oss att avsluta. Vi ser att det brinner inte till i chatten direkt, men ni är välkomna att skriva. Jag lägger upp våra kontaktuppgifter en gång till här så ni vet hur ni kan nå oss. Om det skulle behövas. Så där har ni Eva, våran Siv, mig och våran specialpedagog.
som ni kan höra av er till. Ta en printscreen eller någonting så att ni har våra kontaktuppgifter. SMS till mig funkar jättebra även när det gäller anmälan till våra olika event som vi har den här veckan. Ja, Robert, tack för att du hållit mig i sällskap. Ja, men tack själv. Ja, annars har du suttit helt själv här på plan 6. Ja, och tack för att ni var med. Ja, tack så jättemycket allihopa. Och lycka till med valet och vi hoppas att vi ses i höst. Hej då!